Välkommen till Koplanaden mitt i staden. Iggidiggidua, Oskarshamn. Tjena Lundström, vilken jävla tur att du fick se det. Yes. Ha det bra. Ja, det samma. Ha det bra. Ha det bra. Men glid inte på din brors. Ja, ska ta det. Oh, jag är mitt i en intervju här. Ja, det förstår Tack. Jag. Nej. Det är kvittan. Så, då ska ni vara hjärtligt välkomna till Icke Dicke Doa, en av Sveriges äldsta hockeypoddar. Ja, vi kommer köra det mantrat tills vi dör. Än så länge är vi inte överbevisade, utan den är ju Sveriges äldsta hockeypodd. Nu levande, nu kicken liksom. Det är ju... Det känns som att han hängde på svaj för någon vecka sedan bara. Han var illa ute där, hängde mot repen. när NHL-podden, ja, men det var några stycken som var uppe och jabbade där, men nej, ingen har hittills lyckats, så att vi väntar fortfarande på att någon ska peta ner oss. Sveriges äldsta nu levande hockeypodd, utan, och som sagt, återigen, vi räknar inte den här SSK-podden, för den kommer ut en gång om året, så den kan inte räknas. Ja, alla andra har haft uppehåll eller är nedlagda eller så att, ja, kämpa. Står det att han och medlemmarna var ganska styv i korken på sociala medier efter matchen senast där? Ja, men det är väl Andreas, va? Ja, han är ju en favorit för mig, jag gillar ju honom. Han är ju journalist liksom på Expressen. Jag vet inte om han är kvar på Expressen nu, men han har alltid varit där förut i alla fall. Och... Är han liksom Södertäljes svar på Lelle Lövgren typ? Eller Kafelnikov? Nå, alltså Kafelnikov kan du inte dra in i det här. Han går ju under pseudonym liksom, så att det är en annan sak. Men ja, men Andreas är ju han är ju jävligt smart och skicklig och jag tycker han är spännande liksom. Han har en spännande livshistoria, man följer honom lite så. Jävligt musikintresserad också, var ju mycket på Hultsfred och så där. En lite lagom retlig tycker jag han är också mot folk så där liksom, för att Han hetsar på ett sofistikerat sätt, kan man väl säga. Kan man säga att han är lite dryg också? Ja, men dryg fast på ett, du vet, härligt sätt. Det är den drygheten jag gillar när folk har lite den där, du vet. Retas med folk. Man vet att folk ska bli uppretade lite. Istället för att skriva horungar, du vet. Ja, fy fan vad trött. Du och jag fick lite kritik förra veckan för att vi har varit lite raljanta också i podden mot supportrar. Ja... Jag fattade aldrig det där riktigt. Jag fattade det visst. Men det var ju Andreas. Det var ju egentligen kritiken kom från Andreas Hauge bara egentligen. Som tyckte väl att jag hade citerat honom i en krönika. Jag gillar ju att väva in supportrar. Jag gillar att skriva om supporterkultur och få med supportrar i när man skriver saker och liksom väva in dem på det här sättet, och då får man ju liksom vara, det kan ju bli att man är lite raljant mellan varven också liksom så här. Men jag tycker den generella bilden har varit att liksom lite den här, jag tror jag skrev liksom att det framstår som att IK liksom ska, jag skrev att de ska kvala mot Die för att hänga kvar i division 3 typ eller sånt där, för att det är den nivån, att de har varit så jävla dåliga att de inte har någon, att kravbilden är helt sinnessjuk ibland. Och då tog jag väl det som ett exempel att det har varit så. Men det är ju bara när man möter folk på stan. Det är ju samma sak där. Liksom, folk är ju fan vad dåliga. Men jag ligger där med liksom, del av tvåan nyss för en omgång sen. Och jag tycker nästan det är lite över förväntan om man ser till nybygge, konkurrens. Allt är nytt med tränare, spelare. Ja, du vet så här. Blanda på fötterna och så vidare. Ja, men lite sådär, du vet. Och att man... ja, jag vet inte. Man får väl vara lite, men man kan utvärdera. Den här säsongen kommer att utvärderas. Lite som Oskar Alsenfelt faktiskt sa när han var med i våran podd. Förut en gång så sa han ju typ att jag kommer inte utvärderas vad jag gör. Ta för beslut inför säsongen.
eller under säsongen, utan jag kommer utvärderas för det som sker i mars och april. Liksom. Och det är precis så det är. Menar, allt är ju glömt på en sekund. IK kan ju spela hur dåligt som helst, men de har ju tagit sina poäng. De hade 7 raka segrar. Så jag vet inte riktigt vad folk kräver. Ska det vara klang och jubel och 10-0? Eller, jag menar, så dålig är inte Hockeyallsvenskan. Bottenlagen har börjat liksom knipa lite poäng nu. Det är lite oktober-november-lunk nu. Det kommer att bli så här att topplagen kommer torska mot Almtuna någon gång då och då. Och, det börjar sätta sig lite. Du vet. Så, ja. Och vi har ju redan ett skikt, vad säger man? Ett skikt i tabellen, tycker jag. Alltså, som är ganska tydligt ju. Tycker du? Ja, men det är klart. Ja. Det, så är det ju. Jag menar med att de här lagen, de har ju varit usla liksom, men helt plötsligt så sprattlar de till lite och börjar vinna lite. Vet att det är lite, nu slår Tingsryd Mora var det, va, senast borta, och helt plötsligt så, men de slappnar av lite, de här topplagen, du vet, det har satt sig. Och så dåliga är ju inte de här andra lagen, och så det skiljer ju så pass lite mellan de här. Man skriver att IK har en toppbudget, det är klart man har en boostad budget, en större budget än man borde ha, större budget än man någonsin har haft, men det innebär ju inte att man har en Brynäs budget utan man har ju en budget som är kanske i paritet med, vad ska vi säga, Södertälje ungefär. Däremot så är man ju fortfarande under, kanske även Västerås i det fallet. Ja, kanske Västerås, ska vi säga Västerås, om vi ska gissa budgetar där, så är väl det är alltid roligt när vi gissar då. Ja, men Södertälje, IK och Västerås kan man gissa att de ligger ungefär på samma nivå. Kanske att IK har knegat om där nu med Carter Camper, men fortfarande så kan man vara ganska säker på att de ligger en bit efter Björklöven och en bit efter Djurgården vad det kommer till budget. Så att, sen att IK har ett stort eget kapital, det är ju en annan sak. Man får inte blanda ihop det där. Men de pengarna ska ju IK leva på i all evighet. Det är ju en garant för klubbens liksom framtid. Och så ja, precis. De kan ju kanske, slarvigt uttryckt, slösa bort en del av de här 17 miljonerna som de hade på banken inför säsongen. Det finns ju, som Martin Åkerberg alltid sa, att det finns inget självändamål att vi ska ha en massa miljoner på banken. Absolut, men samtidigt så finns det ju ett självändamål i att man ändå ska ha ganska mycket pengar på banken här, eftersom Hockeyallsvenskan ska ha 10% av sin omsättning i eget kapital också. Ja, ponera att IK omsätter 45-50 miljoner, då ska de ha 5 miljoner på banken. Och så kanske du kan dubbla den summan då, så att de ska ha 10 drygt. Det är väl ganska bra så, men du ser ju hur resultaten ser ut för de hockeyallsvenska klubbarna. Det är liksom brakminus på 5 miljoner, på 8 miljoner, på 7 miljoner, på 3 miljoner, hit och dit. Så att Hockeyallsvenskan är ju en nivå där du knappt får in några pengar, men du gör av med mycket pengar. Så det är ju väldigt bra att ha ett eget kapital, och de ska du inte bränna på någon kortsiktig spelarbudget. Däremot kan man ju använda en del av dem till att förstärka lite, kanske i januari, eller som man gjorde nu med Carter Camper, om det ingick i budgeten eller inte, det vet inte jag. Det vet inte du heller. Jag lyfter lika lätt som en Fokkeja. Jag flyger så oerhört viktlöst. Jag väntar på rätt sorts blick bara. Det räcker med en signal. Vad sa du? Tabellen? Tabellen sa jag. Det är ju så att Vimmerby och Östersund har spelat 13 respektive 14 matcher. De har tagit 8 respektive 7 poäng. Ovanför strecket ligger Almtuna och Tingsryd. De har tagit 11 respektive 10 poäng och spelat 12 matcher. Så skulle de nu vinna sina så kallade hängmatcher här nu, då har både Vimmerby och Östersund en 5-6 poäng upp till säker mark. Vilket ju är, att Vimmerby ligger där, det är väl inte så chockerande kanske, men att Östersund ligger där, det är ju definitivt inte vad någon har räknat med, tror jag. Nej, jag trodde de skulle bli ganska bottenlag Östersund, men inte så här bottenlag. Alltså det är ju en, det är uppenbart. Vet du hur många poäng de har tagit på bottenplan? Nej, men de har väl tagit en kanske. Då är 8 raka förluster, inte en enda poäng. 6-33 i målskillnad. Ja, det är inte toppen. Nej, men de är ju,
Östersund är ju, nu sa jag inte första matchen mot IK där uppe, men där verkar de ju ha varit hyggliga i ett par perioder. Men när, här nere var de ju anskrämligt dåliga, Östersund måste jag säga. Ja, det var samma ju sak mot Kalmar i samma vecka, det var ju bedrövligt. Ja, men det, jag vet inte, det har ju blivit helt fel det här. Man värvar in ett par namn som ska vara lite stjärnor liksom, men istället har varit en stor belastning, känns det ju som. Så att, nej, det barkar ju helt åt fel. Ut på sociala medier också, så undrar jag liksom, bad de höja tonen, de tyckte att det var för kritiskt mot dem. Ja. Det? Nej. Nej. Som sagt, att Vimmerby ligger där, det är väl i paritet med förväntningar kanske, men Östersund, Nej, så är det. Ingen olöst något, om man inte redan gör det. Ja, precis. Du skulle ju sparka honom förra poddavsnittet, men då fick ju han i Västerås sparken istället. Jag sa att någon skulle få sparken i alla fall. Ja, du ville ju sparka Holmqvist, men det blev den andra. Vimmerby-killen Erik Karlsson är ju ny. Jag spelat IK förresten, va? Ja, men som junior, va? Ja, det är ju ny, vad är det de kallar honom för? Mr. Iper eller något sätt de kallat honom för. Mm. Han har ju tagit över tränarkepsen där. Är han huvudtränare? Nej. Jo, det är han, va? Huvudtränare tillsammans med förre Kalmar HC-tränaren Stefan Fredriksson. Det måste ju in något där, känns det som. Ja, det var ju snack om Antti Karlsson, va? Men jag vet inte om det var som har... Nej, men han verkar, det är svalnade ju. Och han, den ilske uppe i Umeå, vad heter han? Han som fick sparken efter Brynäs matchen här nere. Stråle, ja. Han hade ju tackat nej också. Så det är frågan vad de ska, menar, det första man tänker på är ju typ Johan Thornberg, det är sådär, att han skulle vara Pelle Bäckman vore underbart. Med trygga ansapolon på. Älskar Pelle Bäckman. Ändå hans avtryck i IK-historien är ändå liksom stort. Tre säsonger var han liksom spelande tränare och dominant och höll på att föra upp IK i nästa högsta serien då för första gången där. Det kan man inte glömma. Idag, Pelle Bäckman är knappast aktuell att kliva in idag. Men Johan Thornberg ändå liksom, men jag tror inte han... Mårts bor väl också i Västerås, va? Mårts bor i Västerås. Alla de där gamla, Kure Lundmark bor i Västerås. Ja, just det. Tänk att ta in Kure Lundmark, Pelle Mårts och Pelle Bäckman liksom. Vilken jävla trojka. Fy fan, det skulle ändå vara tungt alltså. 77 år i snitt. Riktigt profilstarkt. Jäklar, du vet, det vore mäktigt. Men ja, och sen är väl Salo ut och svingar att han ville ju in i branschen, verkar det som där nu. Att han... Är Salo in i branschen? Ja. Vad gör Salo? Han säljer väl så här hockeygrejer, va? Ja, han har en butik i Göteborg där han säljer Tre Kronor-tröjor typ. Och sin gamla merch. Jaha, okej. Okay. En mycket märklig butik. Alexander Johansson och jag har haft lite planer på att vi ska åka dit någon gång. Men det kommer inte bli av. Men det kommer ju heller inte bli av att Johan Thornberg tar Västerås, skulle jag säga, även om det ligger nära till hans. Han bor i Västerås och har ju ett förflutet i Västerås och har tränat Västerås förut, men det ska väl mycket till att han överger TV4-gigget för det. Eller samma sak med Fredrik Söderström, för jag tänker att han bor ju i Leksand. Det är väl inte så himla långt mellan Leksand och Västerås. Ja, men Söderströms namn är ju, det kommer ju upp alltid, kan man väl säga, nästan när en klubb byter tränare under säsong. Dels kommer det upp inför säsonger och sen kommer det upp konsekvent när en klubb byter tränare, så kommer ju hans namn upp. Men alltså, jag tror aldrig att Fredrik kommer ta ett hockeyjobb igen på det sättet. Vad tror du? Var han ute på isen eller var han zoomade in honom på hans pappas tröja? Det blev hissad i taket i lördags, va? Nej, den är redan hissad, men det var väl någon ceremoni, va? Någon ceremoni, var det så det var? Nej, men Dan hänger ju i taket redan. De hade någon form av ceremoni i alla fall. Ja, men det var någon hyllning till någon gammal match eller vad det var, jag kommer inte ihåg. Aha, okay, Så att nej, jag menar, det är ju Leksand, det ska väl vara om han någon gång liksom tränar Leksand. Jag menar, Dan Söderström, det är störst i Leksand genom tiderna liksom. Och att Fredrik tränar sin pappas klubb liksom, det ligger ju i tangentens riktning någonstans, men jag... Det är också med liksom ett jävla press på honom. Det är det han själv alltid har sagt också, att när det har ryktats, du vet, att han ska in i Leksand som sportchef eller som tränare, så att fan, bara det är liksom jobbigt som det är att bo där och hålla på med hockey, du vet. Att, så jag tvivlar på det. Är han störst genom tiderna, den där farsan i Leksand, eller? Men får man nog säga. Vad heter han då, Christer? Christer Abris. Christer Abris, ja, precis. De har ju taket, har de, ska jag säga. Leksand. Jonas Bergqvist måste väl ändå vara ganska stora, tänker jag. Ja, men de är ju stora. Men
om du frågar, nu vet jag inte exakt, liksom, men jag skulle tippa att om du frågar folk på stan, eller stan, men i Leksand, så tror jag Dan skulle kunna vara den största. Liksom. Det är... Han har ett antal SM-guld med Leksand också. Jag tänker på en sån som Magnus Svensson var ju också en, liksom, man bandlade eller någonting med Leksand. Va? De har ju tröjan i taket, är ju Åke Lassas, Jonas Bergqvist, Vilgot Larsson, Dan Söderström, Mats Åhlberg, Nisse Nilsson. Det är dubbelnisse. Du vet, den glider in i mål. Nyland i Colorado Springs, va? Den glider in i mål. Christer Abris, Tommy Abris då, Abrahamsson, och Magnus Svensson och Thomas Jonsson är ju de som hänger där. Och, jag kommer inte ihåg exakt nu, men Dan och är det Åhlberg som har alla fyra SM-gulden. De har ju fyra SM-guld och Dan var ju med och vann alla fyra. Liksom. Och sen har han ju tränat klubben. Och du vet, han, det är... Dan är ju enorm där. Sen var han fritidschef på kommunen efter karriären. Ja just det, det var inte så att han tjänade några pengar som han kunde leva på sen. Nej, han spelade bara i Leksand också hela karriären, så att det var ju lite annorlunda på den tiden. Men, Thomas Jonssons son faktiskt, Robert Jonsson, det kommer jag ihåg. Han fick ett sånt jävla utbrott igång när vi mötte dem. Yes. Han gick inte riktigt i pappas fotspår eller? Nej, det kan man inte säga. Ja, sen hänger Niklas Eriksson också där numera. Örebros. Örebros tränare. Från Västervik. Mm, just det. Precis. Västervik sparkade klubbchefen igår, sa jag någonting om. Ja, men sent som fasen. Jag lyssnade faktiskt på Äntligen har ju Hockeyviken. Ja, jag har inte hittat avsnittet, eller jag har inte sett det. Okej. Okay. Jo, de gjorde ju comeback nu. Hockeyviken, det har vi ju pratat om. Vi har pratat om det varje år. Det är Sveriges bästa hockeypodd, en av dem. Jajamensan. Den är fruktansvärt ointressant när de pratar om Division 1 hockey nu. Det är otroligt svårt att acceptera. Navigera den. Men det är nästan ännu roligare att de pratar om det. De pratar liksom om så här matchen mot Alvesta. Det är alltså Niklas Hed och Jonathan Åhman på Västerviks-tidningen som har den här podden då, Hockeyviken. Och vi kan ju tipsa om den igen. De är lite som oss och de pratar om allt annat än hockey. Det är så himla roligt. Niklas Hed har inte sett en enda match på hela säsongen. De är nästan bättre än oss på det sättet. Ja, de är bättre. De är så bäst i Sverige. Men det var ju oerhört roligt nu att Niklas Hed inte har sett. Han hade sett en match med Västervik. Han hade sett Karlskrona borta. Sen har han inte sett en enda match för den säsongen. Han visste ingenting om någon spelare. Däremot har han varit med och värvat ihop laget. Ja, jättekonstigt. Jaha. Två spelare pratar han om där som han hade varit med och värvat. Och därför de har haft en paus också, för att han har varit involverad i lagbygget. Så var det oetiskt typ att ha en podd om det samtidigt. Ja, det kan jag väl köpa i och för sig. de är jävligt roliga. Så. Det måste man säga. Nej, men hur som helst fick Peter Axelsson ett ordning. Hon fick ju sparken igår kväll, tror jag det var, va? Precis. Det har gått lite snett. De sa förresten att de pratade om att när man slår en indianpassning, att man ska döpa om det nu till att Åke Unger ska säga att man slår en ursprungs... befolkningspassning. Ja, det var länge sedan jag hörde någon säga en indianare. För det, ja. Och så man sa förr. Så sa man. Ja. Nej, hon fick sparken. Det går åt fel håll med ekonomin. De har ju, Västervik åkte ur allsvenskan och har gjort en ganska stor satsning på att komma tillbaka. Ja, liksom, har stor satsning skulle jag säga, liksom, med Division 1-måttmätt. Ja. De jämför i Hockeyviken med att man har ett lag som har högst snitt om man pratar speedway. Så det ligger nog något i det, men det har ju gått ganska knackigt. De har ju vunnit fyra och förlorat fyra än så länge i division 1. Nej, vunnit sex har de gjort. Ja, de sa fyra, men det kanske släpptes. De spelar väl om match i helgen kanske. Ja, det kanske var så. Det var det. Men de sa att de har spelat åtta och vunnit fyra och förlorat fyra. Hockeyn är mycket märklig år, för det är ju inget lag som åker ur. De har ju stängt den för det var ju inga lag som, de kunde inte fylla upp med antalet lag som krävdes ju. Nej, precis. Och det betyder ju att inget lag åker ur, men däremot går ju, jag kommer inte ihåg många som går upp, om det är, ja, det är fyra eller vad det är. Nu kan vi inte prata om division 1 längre, va? Nu kommer vi att tappa... Det är ingen risk att IK spelar division 1 nästa säsong, det kan vi slå fast. Nej, det är det inte. Det är det inte. Vi ska... vad ska vi prata om? Vi har inget körschema idag, så vi får väl helt enkelt prata lite om rakt upp och ner. Vad är det mer som har hänt? Vimmerbys klubbchef också på sparken. Ja, han var ute på krogen tydligen. Ja, precis. I Vimmerby hockeyjacka var det, va? Och vad som hände vet vi väl inte exakt, men det var någon som... Du vet heller inte säkert om han var på krogen, men det var uppgifterna var det. Ja, handgemäng eller något i den stilen var det väl på... Ja. Efter någon, var det Vimmerby mot Östersund eller någonting, va? Han fick lämna sin post där. Både Västervik och Vimmerby utan klubbchef då. Mm.
Så innan vi fortsätter i programmet då, så ska vi bara, vi måste nämna det här med när IKs supporterbuss åkte hem från Södertälje i fredags. Så var de ju med om en vilt olycka, eller det blev aldrig en olycka så tillvida att de körde på ett djur, men de bromsade in för ett djur. Vad sa du? Tvärnitade, ja. För en älg, tror jag. Och då bar det sig ju inte bättre än att en på bussen var på toaletten just då och skulle gå tillbaka till sin plats, och just då tvärnitades det, och det blev en hemskt jobbig krasch där. Vi vet inte hur det har gått eller så, men det verkar vara en ganska allvarlig olycka, och många som hade men blev chockade liksom, såklart, och av den här synen då på sin kompis. Och IK, jag såg Therese Elofsson skrev om det i sitt veckobrev som hon skickade ut på mail, att de hade aktiverat sin krisgrupp, eller vad hon kallar det för, dagen efter, och haft ett möte med supporterklubben, och jag vet inte om alla spelare där, men väldigt många av spelarna i laget var på plats i alla fall och visade sin, även många av de utländska spelarna. Hon skrev att det var liksom, de fattade ingenting vad som sades, men det var fint att de visade sin stöttning och sådär och kom dit, och ett 60-tal tror jag hon skrev att det var som var där, och man fick ventilera och prata om det här, och att det var ju det var nog ingen rolig upplevelse, eller det var ingen rolig upplevelse såklart för de som var på bussen, och sånt där som sätter sina spår. Och vi kan väl inte göra annat än att vi skickar med våra liksom tankar till den skadade. Som jag förstår så var då supporten fortfarande på IVA i alla fall. Ja, precis. I Västervik. Och, eller om han är flyttad, det vet jag inte. Men, det kan vi inte spekulera kring. Men, men en allvarlig olycka. Och men vi bara nämner det så i alla fall. Så hoppas att allt går bra. Det gör vi. Och sen går vi vidare då till, ska vi beröra lite de här, nu vet jag inte hur många matcher som har spelats sen sist, men vi kan ju stanna vid Björklöven, och vi kan stanna vid Södertälje lite. Två, på något vis, ytterlighetsmatcher. Jag har tänkt på det faktiskt, att efter onsdagskväll var det ju som att SHL nästa, och vid samma tid i fredagskväll så var det ju snarare Hockeyettan nästa, typ. Ja, då var det pengarna tillbaka, vi som har åkt den här långa vägen dit. Ja, precis. Ska vi börja med Björklöven då, så var ju det en också lite udda match på så vis att det var ju toppmöte, och det var ju, vi hade ju en jävla trevlig dag där. Vi var ju på Ninos. Det var uppåt. Ja, det var ju ett bra gäng på Ninos där. Vi träffade ju Fredrik Ise, Pekka Törnström, Johnny Larsson, Kristoffer Lundberg, Alexander Johansson, Mats Erlandsson. Det var väldigt många. Elstefans gäng. Många två kollegor där. Fredrik och... Jag sa dem precis. Ja, det sa du. Ja. Hade en litet kvartssamtal med pizzabagaren också där ju. Har det gått? Har ni liksom talat vid efter detta? Du och pizzabagaren? Han ghostar mig. Men det var kul. Det var trevligt i alla fall. Vi tog en pizza och sen så kom vi till hallen och vi hängde med Pelle Kente. Kul att kalla honom Pelle Kente, tycker jag. Kallas han för Pelle? Nej, det tror jag inte. Vi kan väl ha, kan vi inte döpa honom till det lite här? Nej, men han var på sitt vanliga trevliga humör. Skötte även video liksom. Han sa att de var tvungna att spara pengar, så han fick skjuta video på bottenplan. Tror vi på det? Nej. Det tror vi inte på. Så sen började matchen, och IK första perioden, som Björn Hellqvist sa, de kunde ha rätt med 11-0. Det kanske var en överdrift, men det kunde ha stått 4-0 efter första perioden. För det var verkligen ett statement av IK Oskarshamn där, gasen i botten. Man manglade Björklöven helt enkelt. Det var en uppvisning, får man säga, i första perioden där. 2-0 tror jag det stod, va? Det var det bästa jag har sett IK göra den här säsongen. Ja, och förra. Också, kanske. Nej, de var bra i kvalet, det ska vi inte ta ifrån dem. Det står i alla fall 2-0 där, Vemmenborn och Ero, The Hero. Vemmenborn.
Nej, just det. Mm. Ja, det var ju liksom, första var ju Hampus Karlsson lyfte ut den i boxplay och sen skrinade Wemmenborn ifrån. Andra var ju Wemmenborn som med en jättefin passning hittade in till Ero som väntade lite och så bara stänkte han upp den i taket. Det var fint. Det var ju doldisarnas kväll det här. Det var ju verkligen bara doldisar IK som gjorde poäng den här kvällen. Och sen i andra perioden så började man med att göra 3-0 då, Hampus Karlsson. Nisare. Ja, men det var ett jävla fint mål där när man tittar på det i efterhand. Liksom. Först tyckte jag bara det var tur liksom, att han sköt. Så här. Men dels var det ju väldigt fint när han kom in i zon. Jag måste säga att Hampus Karlsson gjorde det jävligt bra där. Han tog in pucken i zon, lämnade över den till... Den matchen. Vad säger du? Han var bra i boxplay den matchen också, i övrigt men. Ja, men han var ju bra liksom. Passningen till första var ju vad den var. Det var ju en utlyftning. Men det här var ju väldigt fint. Han lämnade över den till Ludvig Östman och sen vänder han liksom i skäret och backar. Och slår med klubban typ att ge mig pucken tillbaka. Får tillbaka pucken och får ju då någon form av halvt friläge. Och så tittar han verkligen upp och lägger den med mening mellan benen. Löst, isare så. Riktigt snyggt gjort faktiskt. Det var läckert. Men därifrån var det ju inte mycket IK kvar sen. Det var ju 3 minuter in i andra. Sen var det ju bara Björklöven för hela slanten resten av matchen. Det är lätt att säga i efterhand liksom att IK spelar bra försvarsspel. Det gjorde de på ett sätt. Men det var ju också bara ett mål från att hade det blivit 3-3. De gör ju 3-1 och 3-2 och sen är det ju, hänger det ju i luften med 3-3 gånger. Rasmus Bengtsson skickar ju in från blå linjen. Ja, precis. Men det är ju gör Björklöven 3-3 där och så vinner de i ordinarie Lisallen. Då är det ju liksom, då hade det varit andra tongångar. Nu ser det ju liksom 5-2 till IK och det ser ju tryggt och säkert ut. Det var det ju inte, utan det var det jag skrev efter också, att det var ju liksom imponerande och lite oroväckande att man tappar en match på det sättet så fullständigt att jag tror Björklöven hade så här 26-8 eller något i skott i andra och tredje och var... Det var liksom... Jag vill föra till protokollet här då. Det stämmer ju det du säger. Men kollar man på, vi har ju tillgång till det här hockeysiffror.se nu efter den. Kan man se skottkartor, alltså var skotten har tagits. Precis. Från respektive lag. Och kollar man då på Björklövens skott så är det väldigt mycket volym som kommer liksom från blå linjen och från kanterna och sådär. Kollar man skotten som har tagits i slottet, alltså som är så här, närmast kassen för att tala klarspråk, så är det ganska jämnt. Jag tror det är typ 10-12 skott valda i den. 12-13 tror jag det var i skott där, i skottsektorn. Ja, precis. Fan, det skulle kunna få mig att sluta följa sport, den här underliggande statistiken alltså. Men jag såg någon rubrik i helgen, så här borde tabellen är så hälsig ut. Det är liksom, man blir rätt galen på det här. Liksom. Och då är det också så, även för oss journalister nu, att förr så, nu kan man ju få lite mer tillgång till underliggande siffror än man kunde förr. Men det är ju som du säger, den här känslan för hur saker och ting ser ut, den uppenbarligen så inte den alltid, stämmer inte den överens med sanningen alla gånger. Eller hur, alltså förstår du vad jag menar? Men när man tar också de här siffrorna på, nu är jag ändå lite något av en vurmare för liksom statistik sådär. Jag tycker det, jag gillar det, men det har gått till någon form av överdrift där det blir en sanning, där allt slås fast i sten. Det är också, jag hörde en diskussion, det handlade om fotboll i och för sig, men där man pratade om till exempel XG då, där det är också så himla missvisande. Det kan vara liksom att någon får en stor chans vid straffpunkten, men liksom får inte iväg bollen, liksom missar bollen, så här, då räknas ju inte det in, fast det är kanske matchens största chans. Det är också jävligt beroende vem det är som får chansen. Är det liksom Petter Hansson som kommer upp med sitt träben och ska skjuta, eller om det är Zlatan Ibrahimovic som får chansen? Det är också, det vägs ju inte in i någon, så XG är ju också ett jävligt trubbigt verktyg, men det slås fast som någon jävla sanning, så att man blir, det vet man, allt är så här liksom, ja men de kommer att bli bra om ett tag när de har, fattar liksom, folk blir ju, supportrar blir tokiga av det där liksom. Jag tror vi skjuter över huvudet på väldigt, väldigt många när man ägnar för mycket tid åt det här med liksom underliggande statistik. För gemene, om inte vi fattar så mycket av det, vad fattar gemene man då? Nej, men så är det ju. Det är ju, vi har ju vårt hockeylingo här. Vi håller på att skriva upp alla märkliga uttryck som finns här. Ja, med det sagt så är ju liksom, så man vill bara, ibland vill man bara spy på de här siffrorna liksom, att det liksom, ja men de borde inte åka ur liksom. Nej, men nu gjorde de det. Nej, men de borde inte ha gjort det. Nej, men nu gjorde de det. Men fakta var ju i alla fall att mycket av Björklövens skott togs ju utifrån på många sätt. Det gjorde de, men många gånger osade det också katt. Ja, gjorde det verkligen, ja. Det gjorde det så in i helvete. Det var liksom, framförallt i andra perioden var det ju spel mot ett mål kan man säga. De är liksom, du vet, när man har pucken så här mycket som Björklöven hade och skapar så pass mycket som de gjorde, så
det hängde verkligen i luften. Det var en sån otrolig scenförändring i matchen i alla fall, från att IK hade den. Kruse var ju bra i målet. Ja, det är klart han var. Liksom, men det var ju liksom, det kanske blir så när det står 3-0 i en sån match och det ena laget och kanske går ner någon liten procent och det andra ska försöka jaga kapp och sådär. Svårighet som finns ju att leda med 3-0. Exakt. Ja. Håkan Södergren. Ja, så är vi fast. Det var Håkan. Så är vi fast det. Hur som helst så 4-2 Rasmus Bengtsson då, ja. Och det var också så här assist Lukas Westerlund, Georg Weigelt och sen sista målet var ju då Georg Weigelt i tom kasse, Lukas Westerlund och Ludvig Östman. Det var bara liksom de, hade du fått sätta pengar innan vilka som inte ska göra poäng så tror jag att man har sagt alla de här som gjorde två var. Alla gjorde ju två poäng. Ludvig Östman gjorde två, Lukas Westerlund gjorde två, Georg Weigelt gjorde två, Hampus Karlsson gjorde två, Vemmenborn gjorde två. Vemmenborn tycker jag har varit väldigt, väldigt bra faktiskt. Svinbra. Inte bara sett till poäng eller inte alls sett till poäng egentligen. Men... Klassiker man säger sådär, vet, när någon har gjort två poäng och så säger man ah, Vemmenborn har varit bra. Ah, då menar jag inte bara sett till poäng. Men det har jag sagt förut, kanske inte här men till dig. Ja, men, ja. Det är ju inte någon superspaning. Axel Vemmenborn har ju varit lite av, på något sätt lite höstens spelare på ett sätt sådär i K, tycker jag. Mm. Jävligt bra. Hur som helst, de vann den matchen både imponerande och lite oimponerande och tappade på det sättet. Då. Men vann i alla fall. Fullsatt i BG Hockey Center 3275 för tredje gången den här säsongen. Och sen skulle IK åka upp då och gå upp i serieledning var ju tanken då, i Södertälje. Hur gick det där, Jesper? Fick smisk. Ja. Det stod ju liksom, som jag sa till innan här, jag såg matchen, jag hade gäster hemma och jag la min dotter som inte var sugen på att sova i. Så jag såg matchen lite med ett halvt öga i bakgrunden. Men det stod väl faktiskt 5-1 efter första perioden. Mm. Och 6-1 efter 56 sekunder i andra. Ja, var det 56 sekunder? Jag skulle precis säga det. För det som var lite konstigt där var ju då att man valde inte att byta Rydén efter, var det 3-1 va? Eller 3-0, förlåt, 3-0. Mm. Och när det stod 5-1 efter en bro tänkte man, nu kanske de byter målvakt nu. Nej, det är det inte kvar. Och efter 6-1 då, 56 sekunder på den, då byter man målvakt. Det kan ju, vi har inte frågat heller, fått någon förklaring till hur man har resonerat i från ledningen eller från tränarhåll där, men frågan får väl ställas kanske. Om man vill liksom, kan det vara någonting, men när man har redan bytt ut Rydén en gång den här säsongen. Han har haft en jävla tuff start på, vet, både med Djurgårdsmatchen då han blev utbytt, med Moramatchen då han gjorde tavlor, allmänt knepig start. Liksom. De kanske var så här liksom att han, vi låter honom ändå. Liksom, man kan ju tycka att det är en plåga för honom att stå kvar, men man kanske vill ge honom chansen trots allt. Och liksom... Sen kan det också vara så att Emil Kruse stod ju som sagt mot Björklöven i onsdags. Han kanske hade, inte vet jag, ont någonstans, ja. Hade någon känning. Man vet ju inte liksom heller. Så kan det ha varit. Men hur som helst, det drar ju iväg. Så tycker jag inte att Rydén ska lastas för att IK torskade med 10-3. Han var ju långt ifrån ensam om att lämna en del övrigt att önska. Ja, nej det var väl inga... Han tog ju inte puckar. Han tog ju liksom inte de här puckarna som en målvakt kanske behöver ta för man ska slå Södertälje borta. Men det var ju inget som var några tavlor eller på det sättet. Så att det var ju mera en... Jag skulle vilja kategorisera in den här matchen som en freak-match liksom någonstans. Att det shit happens liksom. Sånt sker ibland. Det kan vara en... det är klart att Södertälje inte är 10-3 bättre än vad IK Oskarshamn är. Men just den här kvällen bara, det barkade iväg redan i första perioden. Det var ju uppgivet, jag menar, de hade ju gett upp den här matchen. Och sen var det bara liksom att ja, försöka mobilisera så det inte blir för jävligt. Nu blev det för jävligt ändå. Men där om du tittar på, om vi återigen ska ta de här förhatliga siffrorna då igen. Så jag kollar här bara, menar, enligt expected goals, då, förväntade mål, det som lagen förväntas göra. Då ska Södertälje vinna den här matchen med typ 2,5. Jag säger inte exakt här, men typ strax under 3 eller säg 3,7 har de i XG och IK har väl en 2 ungefär, 1,92. Ungefär den skillnaden är det kanske då i... Jag tror det står 8-3 någon gång i slutet av andra perioden och då kom det upp så här att Södertälje hade skjutit 25 skott. Jag kommer inte ihåg exakt hur många IK hade skjutit, men det var inte så långt efter skottstatistiken i alla fall. Men Södertälje hade alltså gjort 8 mål på 25 skott. Ja, men det är en sån där match. Skotten slutar ju 36-27. Det är klart att det inte är en 10-3 match det där, men den rinner iväg, den blir det. Det är vad det är. Det är liksom, jag tycker inte det är någon
jättestor grej. Liksom. Jag menar, det är en liten reaktion kanske på Björklöven-insatsen. Det kanske är en Södertälje får den här enorma starten där allt går in. Egor Paulin, den gamla mållilla sonen, han liksom gör ju mål från egen zon numera. Ja. Det är lite kul med honom. Ska vi ta honom? Ska vi nämna Paulin där bara. Han, det är ju ganska kul med honom. Hans farsa spelade ju alltså i jag tror han heter Sergej Paulin. Spelade ju i mållilla bandy på slutet på 90-talet, början på 20-talet kanske. Liksom en svinduktig bandyspelare, jag tror Rysklands lag. Han är från Tranås, alltså Egor i alla fall. Ja, precis. Ja, men pappa Sergej kom ju hit från Ryssland då och liksom blev spelade, jag tror Målilla kan ha varit hans första klubb faktiskt han spelade i. Och sen rysk landslagsspelare, det var liksom en av de stora stjärnorna. Så hamnade han i, jag tror om han var i Nässjö eller så här. Så hamnade han, slår han sig väl ner i Tranås där han väl än idag bor. Jag vet inte om, ja, Egor bor väl i Södertälje, men jag såg han blev intervjuad i bilen på väg till Tranås av typ TV4. Han gjorde, jag tog faktiskt fram med Sergej spelade alltså 98-99, 99-00 och 00-01 spelade han för Målilla. Så han kom ju från Ryssland, från Uralski Trubnik till Målilla då, så gjorde tre säsonger där. Ja, men det var ju på den tiden kunde man göra sådana värvningar i bandyn. Och, ja, men han gjorde tre säsonger där. Då var ju tyvärr inte Egor född, men det är synd att det inte står liksom birthplace Målilla på honom. Men, jag tror att han bodde i Målilla, Sergej, eller? Ja, men jag tror alla ryssarna bodde i Målilla på den tiden. De bodde på det här vandrarhemmet, tror jag. Liksom, att de hade... David Batra var, så har du sett den serien? Världens mest extrema väder. Ja, men jag har sett den nya serien med David Batra. Den är fan bra, alltså. Jag har inte sett den. Alltså, jag har bara sett ett avsnitt. Den är ju så kritiserad, vet, när han ska... Den heter ju First Lady, när han ska... Man får följa David Batra, hur det är att vara liksom Sveriges First Lady, då, hur man... Liksom... Ja, den serien. Ja, just ja, det. Nej, och han övar på hälsa på folk, du vet, och så ska han försöka ta sig själv och bli tagen på allvar då när de träffar toppolitiker från utlandet och sånt där, vet du. Det är väldigt underhållande. Men nu sen fick hon gå på lite speciella grunder då när hon, så att den serien hamnar ju lite i skottkluggen. Men det är jävligt underhållande första avsnitt i alla fall, om man får säga det. Mm. Då. Ja, Sergej eller Egor? Jag vet inte var vi var någonstans i resonemanget. Sergej, nej precis. Men Egor är ju i alla fall son då till Målilla sonen. Målilla produkt. Målilla, man kan säga det. Han föddes väl typ ett par år efter sen där. Som, han kanske gjorde sig Målilla. Ja, tre år innan han föddes. Men jag tror att alla är för fan barn. Alla är ju liksom... Alla är ju födda. Det är helt sinnessjukt. Men ja, jag tror han är född 04. Hur gammal var du 05? Ja, jag var ju 29. 28. Ja, men det är ju inget konstigt med det. Det är ju mer normalt än att vara... Nej, men det är så sjukt. Alltså, folk som är födda 2005 liksom, ska ju inte hålla på att spela hockey på elitnivå. Ska ju gå på dagis och ha fruktstund. Ja. Att russin. Ja, precis. The world is a vampire. Secret destroyers hold you up to the flames. Nej, men han skit i Egor egentligen. Det var inte honom det handlade om så mycket. Men han gjorde mål på allt och sådär. Det var, jag tycker den matchen kan... Det är liksom, vi fick inte någon fråga om det, varför de inte slår sönder Scania Rinken, IK tränaren. Jo, men det var det jag skulle säga här. Vad sa kamelrytteriet? Han undrar hur det med den skadade supporten. Det har vi ingen uppgift om tyvärr direkt, så mer än det vi har sagt här. Men vad sa det säsongsrummet efter den handlingsförlamade insatsen? Varför stod man med armarna i kors och lät det hända? Kan Björn Karlsson ändra en matchbild? Mm. Vi pratade om det lite innan vi slog på micken här innan, du och jag. Lite så här att, vad är det man är ute efter? Är det, liksom, det är klart att man kan kanske ändra någonting genom att bli skogstokig, du vet, bli Jocke Fagervall, knäcka en matchtavla och skrika och gapa. Men jag vet inte, det är fasen inte, säg den hockeytränaren idag, Bulan Berglund exkluderad, som coachar lag på det sättet. Finns det några? Nej, alltså det är ju en utdöende art, tänkte jag säga, snudd på i alla fall. De nya som kommer upp, de är så här, de är analytiska, de är kanske lite lugnare i sitt sätt att vara.
tycka vad man tycker vill om det, men det här med att man ska visa känslor, vi pratar ju så jäkla mycket om det i dagens samhälle, att visa känslor. Alltså, det är klart man kan få visa känslor, men vad är det? Björn Karlsson är ju inte sån. Han kan ju inte slå sönder, ska han slå sönder en taktiktavla då, eller vad man nu ska göra för någonting, slå näven i båset, jag vet inte. Ska han göra det bara för att visa supportrarna då att han inte är nöjd med det här? Det blir, då är ju inte Björn Karlsson sig själv. Nej, det blir lite alibi över det. Nej, men det blir ett alibi-beteende liksom, att man ska göra något för att för saker ska... Men sen, jag tycker inte vi ska vara helt kategoriska heller, men det kan ju absolut finnas tillfällen då det finns ett syfte med att liksom bli go bananas liksom. Jag menar, det gjorde ju Filander upp i Leksand någon gång, och det var när även Fredrik Söderström, de har ju de liksom, Söderström har ju gjort det i tillfällen så här. De IK har ju haft den här lugnare typen av tränare. Martin Filander är väl urexemplet då på någon som utåt sett aldrig brusar upp i stort sett. Kan förlora med hur mycket liksom. Heller det jätteofta, det händer någon gång ibland liksom. Vem sa du? Håkan Ålund. Nej. Det gjorde han inte, men den är ju också så här, vad som jag har fått på Björn har sagt till mig någon gång att han går runt och bygger upp någon form av irritation, och jag kan ju tänka mig att den här irritationen byggdes ju säkert upp, i synnerhet då efter första perioden där de säkert fick sig en rimligen en hårtork i första periodpausen. Men med det sagt också, det är inte så att spelarna vet ju om det här också. De vet ju om att det är skit liksom, att de har varit skitdåliga, att de har visat dålig inställning förmodligen. De vet ju det. Måste man säga det en gång till då? Nej. Sen är det väl det som kan vara med IKs tränarstab den här säsongen som man kan väcka, om man ska vara lite sådär djävulens advokat, det är väl då att alla är ganska stöpta i samma form. Och nu pratar vi utåt sett vad man ser. Jag vet inte, nu ringer det på dörren här. Ja, nu kommer Oskar Alsenfelt. Det är Oskar Alsenfelt, ja. Ska vi se om vi kan... Då välkomnar vi, ska vi säga. Så tillåt. Hallå. Hej Oskar. Vad sa du? Rakt in i podden. Oj, vilken ära. Vilken ära. Muren står det att du heter här. Ja, jag tyckte jag var lite rolig där. Det är mitt smeknamn som jag har kommit på till mig själv. Just det. Ja, det var ju fyndigt för en målvakt. Ja, jag vet. Jag har försökt inprinta det till många i många år. Men det är få som har tagit upp det. Just det. Du, precis. Vi satt och snackade om annat här och så ringde det på dörren här. Så vi ska bara tala om för kontext då att det var IK Oskarshamns sportchef Oskar Alsenfelt som dök in i podden här från en bil, vad det verkar. Ja, precis. Ber om ursäkt om ljudet är sådär. Nej, det är kanon. Okej. Okay. Vart ska du? Jag är på väg in till arenan faktiskt. Okej. Okay. Vi satt och pratade om Södertälje-matchen här. Jaså. Lite grann. Ja, precis. Ska vi höra vad din bild av den är? Ja, den är ju inte så bra, den bilden. Det kan man väl konstatera. Men... Nej, men det var ju mycket grejer som inte gick rätt. Och det ena ledde till det andra lite och... Det är alltid svårt att sätta huvudet på spiken där, men det är exakt varför det blir så är mer intressant än allt som blev fel. För det var så mycket och det var rätt så många som föll igenom ramverket och det var svårt liksom att hitta bra grejer. Så det är ju, istället för att gå in på alla de detaljerna så är det snarare intressant varför det händer. Och vad vi måste göra för att se till att inte det händer igen. För det är klart vi inte är nöjda med den insatsen och... mycket kring den matchen. Men kan det inte vara så här, jag, innan du kom in här så jag avfärdar det lite som en så här freak-match, du vet, sånt som kan hända. Det är ju inte en 10-3 match på det stora hela i stort sett, men det blir 5-1 efter några minuter liksom. Då kan det bli så här liksom att det rinner iväg, spelare blir lite medvetet omedvetet uppgivna när det står 5-1 på tavlan, 6-1 på tavlan. Ja, det är sånt som kan hända, sen ska det väl inte hända antar jag, men jag håller med dig att det kan absolut hända rent resultatmässigt, så var det ju inte kanske en sån match, men vi försöker ju inte fokusera så mycket på resultaten generellt utan titta på vår prestation, och även om det blev mål på mycket så var det, vi gav dem möjligheten att göra mål på mycket också. Vi är inte alls nöjda med hur vi hanterar situationerna, så att det kan bli så, och tittar man
siffror efter, så är det klart inte den matchen ska bli 10 mål, men det är bara ursäkter. Vi är alldeles för dåliga och vi måste bli bättre och vi måste se till att inte det händer igen. Sen håller jag med dig att matchen i sig och resultatet i sig, det är ju sånt som kan hända. Det är bara en match fortfarande och en prestation. Men analysen då, om ni nu har hunnit göra en sån, varför blev det så här då? Det är alltid svårt att veta exakt. Men någonstans så har det väl att göra med att man har gått igenom perioder där man har vunnit många matcher i rad och haft utmaningar kring de matcherna. Sen har vi varit lite tunt på folk i sista matcherna här, tycker vi. Och sen så kanske man var lite tömd av Björklöven-matchen och hade det satte sina spår mentalt. Inga ursäkter och inga anledningar till att det inte var bra, men det är väl de grejerna man petar lite på och funderar kring och pratar kring i omklädningsrummet, och sen försöker man hänvisa det till vad som händer exakt på isen när man har den typen av inställningar och säkerställer på den vägen att det inte händer igen. Men det är jävligt svårt att säga exakt det här var anledningen, men det är nog mycket mentala aspekter i det. Ja, precis. Det är ju inte varje dag det står liksom 3-0 efter halva första heller. Det är ju en speciell inledning där. Ja. Så, just det. Precis. Ska vi bara ta lite här? Det har ju hänt lite sen. Ska vi börja med den öppna dörren, Carter Camper, då, som du har pratat med alla medier om. Då kan du prata lite om honom här också. Det var ju ändå en spektakulär historia. Hur ska ni använda Carter Camper? Ja, den får du ställa till tränarna, men tanken är att han ska gå som vinge hos oss. Han har ju gått som center ända till han kom till Leksand, så han behärskar ju det också. Men tanken är att han ska gå vinge och göra oss ännu mer slagkraftiga offensivt i framför allt. Och jag tror han har förmåga att göra de vi har bättre också offensivt. Så att det är väl syftet med honom. Sen har jag några andra syften till, men det är väl det huvudsyftet. Sen exakt hur de formaterar linesen och sådär, det får tränarna bestämma. Ser du någon spelare som han skulle kunna passa ihop med, även om tränarna ska bestämma? Bra fråga faktiskt. Ja, men det har jag väl lite. Jag har ju mina egna tankar, men Jag vill inte att de ska få upp förhoppningarna, så att jag passar på den. Okej. Okay. Du har också nämnt att han skulle kunna fungera som någon form av lite, med tanke på att ni har ganska många nordamerikanska spelare, att han skulle kunna fungera som lite brygga mellan dem och den svenska delen av laget, om man ska uttrycka sig så. Var det också en liten tanke med den här värvningen? Ja, alltså det var kanske inte så att det var huvudspåret var att leta någon bara av den anledningen, så kom Carter upp liksom, och så tänkte man oj, det finns en linje här emellan. Men det är klart att det är ett syfte till där vi känner ändå att vi behöver lite mer förståelse av hur det är att spela i Sverige som nordamerikan, och lite ålder och erfarenhet och... Så att värdena kring honom är ju inte bara det prisen, tycker vi. Utan vi hoppas på att det får en effekt för andra i gruppen också. Följdfrågan från alla supportrar när man gör liksom årets värvning och liksom slår ner som en bomb och allting. Följdfrågan från alla är ju ändå alltid, ska ni värva mer? Så jag ställer den också då. Är det liksom, har ni värvat klart eller finns det ytterligare spelare på... tapeten? Ja, men vi stänger inte dörrar, det gör vi inte. Sen så ligger det inget i pipen just nu, så kan vi säga. Den är vad säger man att en trupp alltid är? Ja, den är väl ett levande dokument. Så. Bra, Oskar, du kan din din Per Kentska. Exakt. Ni har ju saknat också Niklas Burström och Axel Landén de senaste matcherna där. Vad är status på de två nu? Vi hoppas som lirar imorgon. Mm, så pass. Jag har en undran om Felix Nilsson där bara. Felix som, bara kort recap då, helsäsongslån från Rögle, tillbaka kallades till Ängelholm. Har gjort superbra i Ängelholm nu. Var jättebra även senast nu förra matchen här.
Kommer tillbaka till er den 2 november, eller va? Han ska iväg med landslaget då, men ja. Ja, men typ då, under uppehållet i alla fall. Mm. Vad är sagt nu? Nu stod det i pressmeddelandet att han ska vara hos er resten av säsongen. Är det så det ska vara nu, eller? Ja, man kan säga det som att att även de med kontrakt ska vara hos oss resten av säsongen. Sen kan ju allting hända, men Niklas Burström ska ju vara med oss hela säsongen också. Och det ska Felix Nilsson också vara, enligt det vi har skrivit. Men är det, men är det rent krasst då? Kan Rögle kalla hem honom, eller är det du som bestämmer? Ja, det är vi som styr den processen. Sen så kan man väl säga att det ska vävas in en kompensation i den där ekvationen, om det skulle bli så. Okay. Att ni ska... Att de ska betala till något till er om de tar hem honom typ då, eller vad, hur ska man... Ja, men typ så. Ja, just det. För det är ändå liksom, det är ju, risken är ju att han blir den första andra center hos er, och då är det ju tufft att bli av med honom i den 26 februari liksom. Ja precis. Då ska det kompenseras såklart, och det har vi ett tydligt avtal med, utan att gå in för mycket på de detaljerna. Ja, okay. Så tycker vi att vi har fått ihop det rätt bra. Gäller det alla lån, eller är han liksom undantag där? Just det som vi har kommit överens med Rögle är ett litet undantag. Annars så har vi ju liknande avtal med alla de säsongslånen som vi hade med Felix. Mm. Men det har blivit lite annorlunda situationer med tanke på Rögles brist på spelare och många skadade och sådär. Så att, har vi skrivit om det lite, men syftet är detsamma. Han kommer vara med oss resten av säsongen, om inte något annat händer. Och då får du väva in lite kompensation där till oss. Han går ju lite under radarn ändå, så här, i skuggan av Farbror Carter där nu. För att, menar, Felix Nilsson är ändå en spelare som, menar, dels har han varit jätteduktig hos er under hösten. Men han har ju, känns det som, tagit ett kliv under de här veckorna han har varit i Ängelholm också. Han får ju höga betyg match efter match. Han gör poäng. Frågar du folk i Ängelholm, så är ju han den typ bästa spelaren de har för tillfället. Jag menar, det är en riktig toppspelare ni får in rimligen här, även om han är född 2005 eller vad han är född. Ja, nej, men så är det ju. Så tycker jag väl att det har blivit väldigt stor hörn av en fjärd när det gäller Felix utifrån Rögle perspektiv. Jag vet inte om det grundade sig vad man hade för förväntan och hur man såg honom innan. Men vi tycker ungefär han är lika bra som vi gjorde när vi hade hit han första dagen. Vi har ju pratat väldigt gott om honom från sekund ett, och... När vi gjorde arbetet i rekryteringen så var vi också väldigt övertygade om att han var den första killen vi vill ta av alla de som fanns tillgängliga som säsongslån. Så att, han är ungefär så bra som vi har trott från början. Sen om de har underskattat honom eller hur det är, det vet jag inte. Men jag tycker han ligger på ungefär den nivån, och det är klart att det blir ett nyförvärv för oss nu med tanke på att han har varit iväg så pass länge. Hur mycket rubbas liksom en hierarki när det kommer in två sådana toppspelare, får man väl säga nu, om vi räknar med Felix så kommer in som nästan ett nyförvärv nu här i november, i en redan ganska fungerande hierarki? Ja, men det är en utmaning. Det är också en bra fråga. Det finns väl inget riktigt bra svar på det. Man får jobba med hela gruppen och individerna och försöka se till att man får ut så makt som möjligt. Men det är klart att det alltid är någon som kommer hamna i en situation där man inte riktigt får det man vill och är missnöjd, och hur får vi dem att fortsätta vara motiverade och vad är bäst för hela laget och klubben och resultaten. Men det är klart att det är en utmaning med hierarkin när man ska ta in två nya och som på förhand ska spela. Så att det kommer att bli lite jobb för tränarna att få ihop det. Men jag tycker att bägge är sådana spelare och människor att jag tror också att gruppen kommer tjäna väldigt mycket på att få in dem. Ni har ju också 16 forwards nu här. Hur ser du liksom på, är det någon på väg ut rent av? Nej, just idag har vi ju 14, så att idag är det inget på gång. Och i slutet av november? Då kan det mycket möjligt vara att 16 kan vi anse vara för mycket att bedriva en bra daglig verksamhet. Det kom ju också... Fortsätt att pressa honom där, Jesper, lite. Ja, det går väl... Vem ska lämna? Det kommer du inte svara på snart. Ja, det vet jag faktiskt inte. Om någon ska det så vet jag inte vem. Men handlar det i så fall om att man lånar ut någon, eller det blir liksom en permanent lösning, tror du? Ja...
Det kan väl vara båda. Mm. Hur ser du på Edo Savilak? Han var ju, vi har ju varit ganska kritiska till honom, vi journalister, ett tag. Nu har han gjort mål, lite mål. Alltså. Hur ser du på hans höst som helhet? Ja, men vi tycker Edo har haft en rätt så bra resa där han har kämpat hårt och accepterat riktigt lite den rollen han har fått. Det har tagit lite tid, men när han accepterar det och vi hittar varandra i det, så tycker vi att han har drivit på det bra i hela verksamheten och hjälper till varje dag och tränar hårt, peppar de andra och sen nu också på slutet fått in några baljor, så att han har en uppåtgående trend. Det ska bli kul att se här framöver. Han kommer alltså fira jul i Oskarshamn. Jag skrev att han inte skulle göra det. Jag får äta upp det kanske. Ja, men man får ju, de är lediga några dagar, så de får ju åka fram och tillbaka någonstans. Ja, det kom ju också nyheter på morgonen här. Hockey News skriver att Filip Engström är nära att flytta hem till IK Oskarshamn. Vad är din kommentar till det? Ja, att det var mer än vad jag visste. Okej. Okay. Men nog fan, ja. Måste du värva hem Filip Engström? Ja, men jag har pratat med Filip, men och jag har brukat säga att jag inte ska kommentera andra lagspelare, men i detta fallet får man väl göra ett undantag för att han har så mycket anknytningar till klubben och är den han är och sådär, så det är klart att han är ett intressant namn för oss nästa säsong. Ja, men med det sagt, jag har inte pratat med honom och det är ingenting som är nära så, men det är klart att han är intressant och vi tittar på honom. Men han har ju en agent också, pratat med honom då? Nej, jag vet inte, jag har inte gjort det. Jag vet inte om han har någon agent. Okej. Vi kan nog rita in hans egen nästa säsong kanske. Jag hoppas det. Ja. Vi ska inte ha, nu är du framme tror jag, för nu stängde du av bilen, va? Nej, den är på, värmen är på. Vi ska släppa in dig nu. Vi sa ju 5-10 minuter. Vi ska faktiskt hålla det för en gångs skull här också. Så ska du få gå in i hallen. Jag tänkte bara, eftersom ni har liksom Sveriges mest meriterade målvaktstränar, sportchef, konstellation, så gissar jag att det är liksom två gamla Tre Kronor målvakter som rattar målvaktsruljansen i Oskarshamn, du och Micke Sandberg. Hur ser du på målvaktssituationen som är i laget just nu? Ni har Emil Kruse och Thomas Rydén, där Kruse har fått en storartad säsong, start på säsongen kan man ju säga, medan Thomas Rydén har haft en lite tyngre säsongsstart. Liksom, det har ryktats om Christian Engstrands namn har nämnts. Hur är statusen på era målvakter skulle du säga? Statusen tycker jag väl är bra på våra målvakter. De verkar som de är glada och nöjda med livet och krigar på varje dag. Så att, ja, det är väl en annorlunda fråga av deras status. Men det var en dålig fråga. Jag har fått beröm att jag ställt bra frågor hittills, men det var en riktigt dålig fråga. Ja, den var dålig. Ja, jag kom inte fram riktigt till något bra där. De är inte singlar liksom. Det är deras status. Nej, det är ju riktigt ett plusfråga med där. Hur ser du på målvakternas höst? Ja, det är bra. Den är lite bra bättre. Kommer in och räddar. Nej, men det, jag tycker väl att det du säger är väl inte långt ifrån. Sen ska man komma ihåg att Thomas har gjort några riktigt bra matcher och varit viktig för oss i de vinsterna. Sen har det varit lite upp och ner. Men det är lite som väntat också, att någon skulle ha det lite bättre och någon skulle ha det lite tuffare inledningen. Det handlar lite om hur de hanterar det här nu kommande månaderna. För att vi värderar inte så mycket hur man släpper in eller gör en, två matcher, utan det är hur man hanterar det efteråt. Så att det är tidigt på säsongen och det är likadant om man släpper in ett, två dåliga mål. Det handlar också om vem som klarar att hantera det efter. Så att vi har fortfarande förtroende för våra målvakter och det ska bli kul att se här deras, båda två, hur de hanterar den inledningen. För bägge inledningarna är utmanande på olika sätt. Kommer ni att, det här ryktet om Christian Engstrand då, vad, finns det någon sanning i det? Nej. Nej. Det var tydligt. Det var tydligt, ja. Precis. Tror du att det är målvaktsparet du kommer gå in i slutspelet med i mars? Det var en bra fråga. Ja, det tror jag. Okej. Okay. Så, ska vi släppa Oskar där, Jesper, eller? Ja, vi har fått lite svar. Det var mycket bra. Jag ställde också 5 bra och en dålig fråga, det får jag vara nöjd med. 4-1 var det. 4-1, okej. Okay. Du, Oskar, tack för den här stunden. Vi tack, hörs. Tack. Tack ska ni ha, killar. Hej.
Så, då är vi tillbaka igen. Det var Oskar Alsenfelt på, som man säger, länk, va? Mm, grillade vi honom? Ja, men hyggligt ändå. Mm. Ja, jag tycker att du... Jag tyckte vi gjorde det bra med ganska spetsiga frågor ändå. Ja. Det var en där jag snodde in mig lite, men annars var det bra tycker jag. Mycket nöjd med tre stycken. Det var en bra fråga. Får man vara nöjd med. Nej, men jag ska säga, om vi ska konkludera vad han sa här lite då bara, så tycker jag att det var några intressanta svar faktiskt. Framför allt Felix Nilsson skulle jag säga att det bringade klarhet i Felix Nilsson-historien. Jag har ändå undrat över den här, säsongslån är ju vad det är. De är skrivna i sand, inte i sten oftast. Och det här verkar också vara skrivet lite i sand, så tillvida att Rögle kan ta tillbaka Felix. Men då handlar det om att IK får en gissar jag, ganska bra ersättning. Det är ingen standardersättning på några tusenlappar, utan då är den... Då är den pengar till att ersätta honom. Då är det pengar till att ersätta. Så då kan jag tänka mig att liksom det utgår en liksom... Har du hört talas om Plus Allt? Vadå Plus Allt? Jo, nu får du nyheter från DN.se, Expressen.se och mycket mer när du läser Barometern OT. Va? Ja, gå in på Barometern.se idag och läs mer om Plus Allt. Ja, nu ska vi inte kan säga. Kan det vara en hundring eller två kanske? Jag skulle ju säga att vi ska inte slänga oss med några siffror. Ändå så drar du till med spannet. Dels en summa och sen så säger du en summa och så dubblar du den på en gång. En hundring eller två, det är ju kaffepengar för Rögle liksom. Det är vad de drar in på uppvärmningen en hemmamatch liksom. Jag tänker på Ulf Lundells låt 67-67 när du säger så, när han säger att de ska öla upp en hundring eller två. Det är bra att du kör lite Lundell-metaforer här. Nej, men det tolkningen man kan göra är ju att Rögle har ju bestämt sig att de kommer att låta Felix Nilsson spela i Oskarshamn resten av den här säsongen. Trots att han har gjort, jag såg nu senast, han fick en 4 i betyg av HD och de verkar ju det närmaste chockade. Det var liksom, det kanske är som Alsenfelt säger där, men våra, de vi känner på HD där, Daniel Roth och Linus Alin, pratar ju om honom som om han är bäst i laget typ. Det är liksom verkligen den här spelaren. Han har spelat 8 matcher, har gjort 1 mål och 6 assist och har plus 3 plus 9. Helt otroligt. Han spelar ju i första kedjan. Nu senast var han återigen, gjorde ju ett jättefint mål igen. Eller framspelning tror jag det var senast. När han, två assist gjorde han senast mot Växjö. Ja, precis. Det var ju, man trodde det var han som gjorde målet först, men det var någon annan. När jag läste Daniels subjektiva text där efter matchen, så var det ju att, liksom att det är en helt annan spelare det här nu som man ser. Förut har man tyckt att liksom Felix Nilsson, ja, men det är en hygglig ung spelare i mängden. Nu är han dominant på SHL-nivå. Och den spelaren ska ju in i IK nu då. Det ska ju bli oerhört. Så jag kan hålla med om det under hösten. Jag tycker han har ju inte varit dominant i IK på något sätt under de matcher han spelat. Utan han har väl varit lite som man har förväntat sig. En bra ung spelare som har tagit för sig hyggligt. Det ska bli intressant. Och han försvinner snart igen. Ska tilläggas också då. På JVM här i... JVM då, ja, precis. Så är det ju naturligtvis. Han lär ju få vara med och spela där. Men ändå... Att de får tillbaka en så här självförtroende boostad Felix Nilsson. Det ska bli jävligt intressant. För nu, det finns ju också abnorma förväntningar på honom nu plötsligt. Ja, eller om det gör det, jag vet inte. Det känns också som man går lite under radarn. Det är så här, överallt nämns det bara liksom att Carter Camper ska in och säga, ja just då, så ska jag ha Felix Nilsson ifrån. Så det kanske är skönt också att komma lite i skuggan av... I samband med Carter Camper. Ja, men att han blir liksom, att förväntningarna kommer ju inte att vara på Felix Nilsson. Men jag skulle ju gärna säga att man satte de två tillsammans, du vet, med Felix Nilsson som center, Carter på kanten och sen... kanske jag skulle säga sätta Liam Howell där för att få igång honom lite. Han är ju trög. Jag tänkte säga att även Weinger kunde ta en, liksom en speed-roll där också. Vad intressant är så att speediga forwards där. Ja, han är lite... den kloke puden i mitten. Han är för skygglappig tror jag. Jag tror inte. Weinger menar du? Ja, jag tycker han mer och mer hamnar i det där som han hade ryckt om sig innan och var lite en spelare som åker, men det hände inte så mycket. Nej, kanske. Ja. Ja. Ska vi Bengtsson då? Ritar vi in honom rent av, eller? Ja, det kan man göra när han säger så. Liksom. Jag tyckte ändå att jag var lite tuff. Jag sa, honom måste du ju värva hem honom. Och då sa han ju liksom att jag kommenterar inte
spelare under säsong i andra klubbar, men här gör jag ett undantag. Där tycker jag att han inte försäger sig. Gjorde han en Fröberg? Han gjorde han en Fröberg där lite, just det. Nej, men han säger ju mer eller mindre rakt ut att ja, självklart ska vi få hem Filip liksom. Så är det ju. Ja. Men intressant att se vad han skulle ju kunna. Jag tror ändå att han skulle kunna vara en spelare i ett eventuellt SHL-lag med kanske en tredje, fjärde center. Jag tycker ändå att det har hänt saker med Filip Engström när han har varit iväg här under ett antal år. Att byggt på sig lite rutin och ja, men jag säger ändå nej där. Han är 32 år nästa år och jag tror det får... Så lek med tanken då att de signar upp honom här i november liksom för nästa säsong. Mm. Och så går IK upp i SHL i april. Ja. Vad gör man då? Då ska han ju spela såklart. Men jag menar, jag menar ett annat lag än IK. Jag tror inte det är något annat SHL-lag. Nej, jag menar inte så. Jag menar i IK. Menar ja, självklart. Ja. Nej, ja, men det tycker jag är helt givet. Men då kanske Filip Engström är en tredje center liksom, i det laget. Ja, absolut. Precis. En nya Johan Jonsson. Ja, men nya Johan Jonsson. Och det, absolut. Liksom. Och i ett allsvenskt lag kanske han är en andra center. Perfekt som det. Liksom en duktig spelare som är liksom kanske inte ska behöva dra laget utan som ska vara den som är centrar den andra lina typ så. Kanon, ja, men framförallt alla värden som kommer kring Filip Engström liksom med egen produkt med det leendet är ju värt 12 000 i månaden bara det. Liksom det är klart. Ja, men vi ritar in honom. Det kändes faktiskt som att det var klart redan. Ja. Bara apropå Engsundgate, vi pratade lite om det innan när vi satt igång också. Ponera att HV skulle ryka nu. De är ju riktigt risiga i år också, HV, vad det verkar. Jag har sett lite grann. Och Modo det var väl lite hålraget, men vad gör du för något? Modo har ju alltså tagit 9 poäng. De har 8 poäng upp till säker mark nu. 8 poäng upp till säker mark efter de har spelat 13 omgångar och Linköping 14 förvisso. Men det är ändå, och HV har tagit 12 poäng, alltså 5 poäng upp till säker mark. Det luktar ju redan kval i Jönköping. Ja. Vad skulle hända om HV åker ur SHL och kontrakten bryts ännu en gång? Nej, Oskar Engsson går miste om 18 miljoner en gång till. Var det så mycket pengar den här gången? Jag kommer inte ihåg hur mycket pengar det var. Nej, det måste det väl ha varit. Det är väl liksom något, det är väl ett sånt där. 250-300 000 i månaden. Hur många år ska man den här gången? Ja, jag tror han känner kanske 200 i sig. Jag tror inte han känner så mycket som du säger. Men det, vi ska nej. Inte prata om nej, pengar. Jag vet inte hur mycket. Det är fjärde gången den här podden. Sluta prata om pengar. Det är alltid kul. Nej, men IK tjänar, han kanske tjänar mer IK. Liksom, men han gick ju ändå till HV säkert för att det var bra betalt också. Det är klart, han har fått bra betalt oavsett om man går till Linköping, HV eller Luleå. Ja, så... Mm. Är du det är lite troligt eller ens sannolikt att han spelar i IK om HV mot Sumona skulle åka ur? Nej, det är inte troligt och det är inte sannolikt. Det är väl, jag tror Oskar liksom, nu har han försökt 2 gånger. Det här har ju varit ändå sån här, han är ganska sent i karriären nu. Han vill såklart tjäna lite pengar också liksom på sin hockeykarriär, lite ännu mer än vad han har gjort. Jag skulle tippa att han ändå hamnar utomlands i så fall. Med barn som går i skolan. Ja, eller kanske inte. Nej, jag vet fan inte. Det är skitsvårt att sitta och spekulera i det. Jag vet inte. Jag ser heller inte att han inte skulle kunna spela IK. Som många har ju stängt den dörren och tycker att han har... Jag tror minnet är väldigt kort. Att om Oskar skulle vilja komma hem... Säg att Filip blir klar då, liksom, att de återförenas i så fall. För min del är det ju liksom en no-brainer. Det är väl självklart i så fall att man ska göra det. Men det kommer säkert höjas några röster däremot i så fall. Mm. Jag tror inte det kommer bli aktuellt. Men hamnar man i den sitsen så tror jag inte att det finns något gammalt groll liksom, som skulle sätta stopp för det om Oskar skulle. Från IKs sida eller från klubbledningens sida, det kan jag inte tänka mig. Det är väl i så fall från supporterhåll. Ja. Är det liksom, tror du det vägs in i ekvationen? Det känns inte som att Oskar Alsefelt, han tar ju inte, ska jag säga, fånga populistiska beslut heller. Så han var ju, gjorde sig av med Jonas Engström efter många år nu, vad var det? 10 år typ. Mm. Han är inte rädd liksom att ta tuffa beslut. Och det kan ju vara ett tufft beslut för att på ett annat sätt det här då, att i så fall värva tillbaka honom igen. Ja. Det tror jag ändå att han, det tror jag absolut att Oskar Alsefelt har i sig att göra, så att säga. Det tror jag också. Det finns ju också en... Skulle Filip flytta hem också, då finns det ju ett incitament
därifrån också få spela med brorsan och sådär. Nej, men det är ett långskott. Först ska, ja, HV, först ska HV åka ur liksom. Ja, jo, det är klart. Det är ju vad många matcher är kvar. 40 matcher kvar typ. Ja. Sen kommer säkert, även om de åker ur HV, så skulle säkert Oskar ha möjligheten att spela i en SHL-klubb ändå. Säkert. Ja. Men det är ju inte liksom, jag tror inte att han, det blir nog jobbigt för honom med att flytta runt och konka runt med barn och familj och hus och skola och allt vad det är. Det här för någonting. Är sant. Jag glömde det där med barnen där. Det är sant. Ja. När Sofia spräcker kjolen i en gång-go. Det klös i klarinetten och svänger med kvintetten på bevilda. Sofia dansar go-go. Ska vi ta lite innan vi stänger butiken? Ska vi... Ja, vi har fått en jävla massa frågor. Vi har inte tagit någon fråga än. Ska vi se här? Ska vi börja? Jag skrev i det i morse här att 8.45 och 0, då spelar jag, Jesper och Fröken Ur in en ny episod av den eterburna publikationen Icke Dicke Doa. Undrar ni något om livet, Liam Howell, Bobhund, Sick eller Schweizernöt? Tveka inte att fråga. Och, vet du, på fredag börjar På spåret, på tal om jag tänkte säga. Ja, det är underbart. Alltså, ja. Den här hösten är, det är liksom... Anders Tegnell, det var en skräll för mig. Ja, men livet har ju varit tråkigt den här hösten, men när alla mot alla inte... Alltså, alla mot alla är ändå... Det har varit... Mitt liv, senaste 5 år. Det har ju märkt på Twitter när du rasade mot... Ja, men alltså det är ju ett sinnessjukt beslut av Kanal 5 och, eller Discovery eller Max eller vad man nu ska kalla dem. Att köra det här The Floor, mitt och rasandes favoritprogram. Jag har bara sett fragment av det programmet. Jag tycker det är bedrövligt. Ja, du har ju inte sett tillräckligt, för då hade du tyckt att det var fruktansvärt bedrövligt. Ja. För det är bland det sämsta som har sett på TV. Ändå går det inte att låta bli att titta på det, för att det är så fruktansvärt dåligt. Så det är som, ja, du vet, man måste titta på det. Det är så, om du jämför The Floor och Alla mot alla, så är Alla mot alla är liksom Sotomayor 2,45 och The Floor är liksom du 98 centimeter. Så att det är ju, vad tar du höjd? Jag tar i höjd. Jag har inte hoppat höjd upp på högstadiet. Det är ju, tänkte jag, det är 20 år sedan snart. Jag tror ändå jag hoppade så här 1,35 när jag var som bäst. 1,35? Ståtlig och saxade. Tänk att jag förra podden sa att jag skulle vilja säga att IK slår Västerås med 6-1. Och så slår de Västerås med 6-1. Ja, det var ganska otroligt ändå. Ja, det var ganska otroligt. Men du, nu ska vi se här då. Då tar vi frågor här. Vi tar dem uppifrån. Will, vi börjar nerifrån upp. Will med en bild på Peter Ekeroth, tror jag va? Det finns tre stycken längre ner på min, men aha, då börjar jag nerifrån. När är herr Burström tillbaka i spel? På onsdag fick vi svaret va? Imorgon? Ja, imorgon. Både han och Landén var det verkar ju. Ja, det var Krille som undrade det. Landén och Axel Landén och Filip Felix Nilsson är också uttagna i JVM, i juniortruppen. Och Herman Tröfi, men han spelar inte i IK. Nej, men IK-kille. Exakt. Inte Joel Svensson dock. Nej, men och Patrik Karlqvist är uttagen i instruktionen, det såg jag också. Never ending story, Patrik Karlqvist. Ja. Han är fantastisk. Man ser, det är ändå kul att kolla Örebro highlights, liksom, man ser Karlqvist. Han har börjat med en flaxande målgest också nu. Har du sett den? Ja, jag vet inte vad det ska symbolisera. Gjorde han inte den IK med? Nej, jag undrar om han gjorde det. Det var mer armarna ut bara IK, va? Nu flaxar han. Kommer du ihåg när han slog klubban i Pext en gång också? Ja, det var förra säsongen. Enda bra matchen han gjorde förra säsongen. Ja, det var fantastiskt. Ja, nästan. Ja. Nej, han är ju hur grym som helst i Örebro. Han frälser ju Närke. Så är det med det. Skandimask undrar, ge era hypoteser om vem av Engsund och Jacek som gör en Nick Olesen och åker ur 2 säsonger i rad. Motivera gärna vilket lag som i så fall skulle kunna vara mest fördelaktigt för IK inför nästa säsong om de inte går upp i år. Ja, men en bra fråga. Jacek var ju så här, jag tyckte jag läste att det var någon bitesaffär på gången att HV ville in honom, eller var det, läste du också det? Eller? Ja, det läste jag. Nej, jag får kritik där uppe, Jacek, att han inte är den de första centern. Nej, hoppades. Men det var väl lite vad vi såg i IK också faktiskt. Ja, men bra. Jag tycker han är liksom en bra andra center i SHL, liksom skicklig, bra, men han ska ju inte leda ett lag. Nej, där är han inte. Nej, där är han inte. Men en jävligt skicklig hockeyspelare. Så i rätt använd tror jag han är en bra SHL-spelare. Men ja... Det är också, för jag tänker att är det inte så att Mod har ett jävla eget kapital? De har väl en ganska rik hockeyklubb nu för tiden, är de inte det? Ja, det kan de vara. Ja, min tanke är då, HV har ju åkt ur en gång redan.
Kan HV göra en sån mobilisering en gång till om de åker ur? Ja, det kan de. Kan de det? Ja, det kan de. De är väl efter Färjestad rikast i hela ligan. De är rikare än Modo. Om jag tänker, finns tålamodet hos supportrar? Vad mer så jag tänkte? Ja, jag vet inte. De... Jag skulle ändå tycka det var... Alltså för IKs del är det klart bäst om Modo åker ur. De har inte de möjligheterna att göra den mobiliseringen i Allsvenskan. Det såg man förra gången de åkte ur. Även om de har bra eget kapital och sådär nu så är det ju liksom inte på de nivåerna. Så att det är mycket lättare att få ner Modo. De har ett eget kapital på 28 miljoner Modo idag. Ja, det är inte mycket mer än vad IK har. Det är liksom 10 miljoner. Ja, men det är en sån här, det är en, om du jämför med liksom på det stora hela så är det ungefär vad IK har. Men Färjestad ligger väl på en 170 eller något. Så det är liksom en... det är ju ingen fallskärm nästa år heller då. Nej, eller, så att jag skulle definitivt säga att det är bättre att få ner Modo. HV kommer utan tvekan att göra en likadan satsning en gång till. Och sen om de får med sig publik och sånt vet jag inte. Men de har möjligheten att göra det på ett annat sätt. Så att, det vore ju roligare för oss som HV åkte ur. Alltså det här matcherna och se liksom om det blev någon riktig hetta så där efter kvalet. Liksom. Ja. Det blir längre till Örnsköldsvik. Jag tänker att det blev en ganska bra hetta under det där kvalet ändå. De Jönköpingssupportrarna var ju liksom lika dryga som IK-supportrarna. Minst. Ja. Det var ju, nej det tror jag. Det finns nog en ilska där mellan dem. Men som sagt, sportsligt mycket bättre om Modo åker ur. Var det svaret på frågan? Det var svaret på frågan. Ja, det var det. Gick på stan häromdag med en femma i min ficka. Tänkte bjuda ut en flicka upp på stans kontori. Men jag fann, ja min sann, att få tag i någon som ville gå på bondis med en kille i den närmaste varsin. För så ringde jag Filippa, men Filippa ville slippa Gabriella, Isabella, Rut och Frida likaså. Sen försökte jag med Emma, men se hon var inte hemma. Hos Maria och Sofia och den luren bara på. Men då ringde jag till Katarina och hon svarade jag visst. Det var länge sen sist. Fleran undrar. Fleran. Med tanke på konkurrensen på forwardsidan, hur tror ni Wenger ligger till, på tal om Wenger? Det är ämnet förut här. Ja, nej men alltså han är väl den som hänger lösast av nordamerikanerna skulle jag säga, om nu någon hänger löst. Jag tror inte han hänger löst, men om någon ska, om jag med liksom pistol mot huvudet ska säga någon, så skulle jag ändå säga han. Jag tycker han är liksom den blixtrar till, men inte mer. Nej, jag vill, som du säger, med pistol mot huvudet, men så håller jag väl med dig i det. Han var dock plus minus noll senast mot Södertälje, men jag har sett rätt. Jag tror vi ska inte bry oss om den matchen så mycket. Men nej, jag vet inte. Han har ju sina stunder. Han hade ju en fin framspelning till Västlund mot vem det nu var, och han har ju gjort, han gör det ju bra då och då, det blixtrar till, och hans skridskåkning är ju en usp, men jag förväntar mig lite mer av honom faktiskt. Men så där är det också med typ Nolan Walker. Han gör ju 5 poäng i ena matchen och så ser man honom inte på ett tag. Nej, precis. Ja, Will då, kung av SHL med Peter Ekroth som vad säger man, avatar, profilbild. Hur länge får vi behålla GV, Gustav Westlund då alltså? Och ja, den här säsongen i alla fall. Hör ni att SHL rycker i honom? SHL liksom, Johan Hemlin vill ha in honom som assisterande sportchef i SHL. Det vore kul. Det skulle han passa som, tror jag. Ja, det han har den auran. Ja. Westlund har ju varit jättebra faktiskt. Det var ju kanske till och med bättre än vad jag trodde, måste jag säga, faktiskt. Det känns som att han är tryckt och skuren för att spela hockeyallsvenskan, den typen av spel han har. På förhand var det ju många som var ändå tveksamma till honom, och jag vet Alexander Johansson ställde sig upp på medlemsmötet och inför säsongen och frågade Alsenfelt, hur ska jag här, Macke? Hur tänkte du använda honom? Så pratade han inte. Men, och då sa väl Alsenfelt typ, ja, men ungefär som SHL i en tredje, fjärde kedja. Det har ju kommit lite på skam det där, för att Gustav Westlund har ju visat sig vara en... Det kanske var ett fynd av, om det var Thomas Fröberg eller Martin Filander, att de visste något som ingen annan visste där. Och han kom ju från en lång skada från varo förra säsongen. Ja, precis. Nej, men jättebra såklart. Gustav Westlund är väl, om man ska vara
zoomar ut det helt så är han väl kanske höstens spelare. Ja, verkligen. 11 poäng. Projected points på Gustav Westlund. Vet du vad det är nu? Jag tog upp hans profil på Elite Prospect. 48. Nej, 44. 20 mål, 24 assist. Man fortsätter i den här takten. Det är väl kanske inte så otroligt, eller? Ja, jag vet inte. Det är inte så att han liksom har ju överpresterat något våldsamt, tycker jag. Utan det är liksom nej, sådär... Jag skulle säga att han gör 31 poäng, säger jag. Då saktar han av ordentligt. Men nej, men det är bra. Det är bra. Det är jävligt bra om man gjorde det, tänker jag. Ja, det är toppen. Däremot... Jag var high för honom typ i karriären. Han hade något juniorår där i SD. Han gjorde mycket poäng, men annars så... Ja. Däremot kan han ju, om han fortsätter på det här sättet och IK fortsätter vara topplag, vilket väl ganska mycket tyder på, så kommer han ju bli, inte högvilt, men han kommer bli intressant för ett x antal SHL-klubbar nästa år. Och för att svara på frågan, jag har inte hört att något SHL-lag rycker honom i alla fall. Nej, men du vet, en fjärde kedja SHL är han ju... Det är ju en helt underbar spelare att ha. Du vet, ledartyp, kan göra poäng, accepterar en fjärde kedjeroll. Han kan både brunka och gnugga och även lira. Ja, det är en, jag tror han kommer att spela SHL nästa år faktiskt. Mm. Marmelad-Lennart, tror ni att spelsystemet får backar och forwards att hamna fel på isen under andra perioden på grund av att det är längre avstånd till båset från försvarszonen? Och det är därför som vi förlorar så många andra perioder. Eller varför gör vi så svaga andra perioder, tror ni? Det är fan en bra fråga det där. För det ligger ju verkligen något i det. Mm, skulle få ett halsenfält om det? Ja, det skulle vi ha gjort faktiskt. Det är bra marmeladis. Jag vet fan inte svaret, men jag har funderat på det mycket också. Det kan ju inte vara att man liksom, alla lag byter ju sida. Liksom. Det får ju inte vara så. Det var ju likadant förra året. Det var ju också problem med andra perioderna. Mm. Ja. Jag var innebandy lördags på tal om det, och där byter man ju alltså sida på så att säga båsen eller bänkarna även också, så där har man ju aldrig långt till bänken. Har du tänkt på det? Nej, men det är ju innebandy. Ja, jo, men du brukar alltid börja för att du spelar innebandy av svenska 97 liksom. Ja, fy fan, jag hatar innebandy. Nej, så säger man inte. Hata ett starkt ord. Vad är det du brukar kalla det för? Innepinne? Innepinne, ja, precis. Nej, jag hatar inte innebandy. Jag vet inte vad man gör så innebandy. Nej, jag hatar verkligen inte innebandy. Det var dumt av mig. Jag har ju fan spelat innebandy ändå i nästan högsta nivå faktiskt. Ska vi ta lite av min innebandykarriär? Jag orkar inte höra om det när du sprang runt lönfet och dagen. Liksom. Jag orkar inte det. 22 mål i Allsvenskan. Det var ju faktiskt en fin säsong där. Ja, det fanns totalt 100 licensierade spelare innebandy i Sverige det året. Du var en av dem. Nej, det var en oerhört stor sport då. Det var ju större nu då än vad det är nu. Och det kan du väl för fan inte säga. Det var högre nivå på innebandy då på den tiden. Åh, gode gud. Jag ska klippa ut det, så ska jag skicka det till innebandyfolk och se vad de säger. Vilket innebandyfolk tänker du på? Adam Kalle med, tänker jag i synnerhet på. Jag ska kolla med Johan Wittberg, jag tror han är. Men det var ju otroliga säsonger. Det var väldigt nära att jag fick spela i högsta serien faktiskt. Vi har en fråga här, det är ju inte en så himla IK-relaterad fråga, men Håkan Lövgren ställer ändå frågan. Och du kan inte hoppa över, vi har ju massa frågor kvar här ju. Ja, men jag kan få ta några frågor med. Jo, det kan du ta nästa då istället, vi går i ordning här. Jag vet inte vilken ordning du är, för jag har inte frågan i den ordningen du har, kan säga. Nej, ta Håkan Lövgren då. Ja, Håkan Lövgren, du skrev en krönika om derbyhetta för några veckor sedan ju. Icke-hetta. Vad sa du? Icke-hetta skrev jag. Ja. Så vad jag menar. Ja. Håkan Lövgren då, Kalmar HC supporter, undrar, står krönikören fast vid sin bedömning av derbyhetta i de olika derbyna? Jag gillar Håkan. Jag känner inte Håkan, men är mer än liksom lite så här på Twitter, men jag tycker han verkar vara en jävla sympatisk snubbe. Känner du honom? Nej, gör jag inte, men jag samtycker med dig. Ja, men han är lite min nya Twitter-favorit faktiskt. Utan att känna honom alls. Liksom. Men han bor i Kalmar, eller? Jag kollar här, Kalmar. Bor i Kalmar, håller på Kalmar FF, Kalmar HC. Det var en liten shoutout till Håkan där, verkar ju vara en toppen person. Alltså jag tycker att jag, det man kan, för det första så är, tycker jag att det är ganska ointressant det här med derby nu som det har blivit, att det har ju visat sig att om det här, på flera igen ju. Den här podden är ju liksom, handlar ju primärt om IK Oskarshamn, och det har ju visat sig att derbyhettan från 90-talet och 00-talet till viss del är utdöd. Den finns nästan inte.
Det är med lite sorg i rösten. Nej, det håller jag helt med dig om. Du har slått huvudet på spiken där. Jag tror man har varit ifrån varandra för länge. Liksom. Jag tycker om uttrycket som Fredrik Söderström brukar säga, att man ska inte pippa med sina gamla ex. Det kanske inte passar riktigt in i det här, men jag ville bara säga det för att det är ett så fint uttryck. Och nu försöker man liksom att återbörda någonting av det. På inför säsongen, det pratades om liksom att vara 44 derbyn eller något, och drog man in Tingsryd också. Det har ju visat sig att IK Vimmerby finns 0, IK Kalmar det finns 0, och IK Nybro finns det väl ändå en gnutta liksom. Vi kanske får se, vi avvaktar något derby till liksom. Det var väl ändå bra med folk och lite hett nere i Nybro senast och så här. Det finns väl ett litet gnabb och så där. Nu ska de mötas i Oskarshamn på fredag. När en liten förhoppning om att det finns någon form av derby. Men jag tror man har varit ifrån varandra för länge. IK har varit på för hög nivå, de andra har varit på lite för låg nivå. Man har liksom, jag tror att framförallt IK-publiken är, eller inte framförallt, jag tror att IK-publiken och sin sida är helt ointresserade av det här med derbyn. De tycker att matcherna mot Björklöven och Djurgården är liksom, det är deras derbyn utan att vara derbyn. Det är de som blir en hetta kring. I deras värld, de kommer från en lite, vad ska man kalla det, von Oben-håll. Liksom. De vill inte beblanda sig med de andra lagen. Medan de andra lagen inte ser IK som sin derbymotståndare, utan Kalmar ser Nybro som sin och Nybro ser Kalmar som sin derbymotståndare. Definitivt att det är så. Så på så vis pudlar jag, även om den var skriven med lite glimt i ögat, den där krönikan. Liksom. Jag tycker att jag fick rätt i att det inte alls den här derbyhettan som man har målat upp, att Kalmar län skulle vara... Det är ett helt svettiga punkskydd mot tinningen. Exakt, det var en fin replik, André. Med Peter Ekrots svettiga punkskydd mot tinningen. Nej, det finns ingen derbyhetta i Kalmar län, bortsett Kalmar mot Nybro som det verkar finnas en stor hetta kring. Så kan vi väl säga. Ja, det var ju en het match i lördag så här, som jag var. Jag var inte hemma för en kvart över ett. Så sent blev det. Jösses. Ja. Men det var en underhållande match. Jag vet inte om någon som följer IK och såg matchen. Men det var en underhållande, det var ingen välspelad historia. Men det var en klassisk derbymatch på många sätt. Men är det liksom att det finns ett visst... De har väl byggt upp något... Liksom, den historiska rivaliteten finns ju inte mellan de klubbarna på det sättet. Men däremot har de väl byggt upp något under åren i... Alltså lite historisk rivalitet finns det väl också liksom på 90-talet lagen emellan. Ja, jo, lite grann. Så det är klart att det fanns så. Men de har också byggt upp något under de senare åren. Man har nu sen, vad blir det? 2019 blir det väl, va? 5-6 år har de mött varandra ett par gånger varje säsong. Och det har ju byggts upp någonting kring de där matcherna. Och nu senast igen då. Biljetterna såldes slut på, jag kommer inte ihåg om det var 3 minuter eller 5 minuter. Så att, då, det var ju... Det var bra drag i Hätts stora arena i lördags från alla håll och kanter. Och efter första perioden så gick jag ut i... Jag stod på toaletten och jag gick ut där. Och det var som att det kom en våg av alkohol. Slog mig liksom i ansiktet. Underbart. Sprit. Luktade liksom en White Russian eller någonting. Det bara fastmall. Och sen på toalett och så lite pissoar på det. Liksom. Det är underbart. Ju. Ja, exakt. Det var liksom... det var... Fruktansvärd doft att gå in på en... pissoar på en hockeymatch, alltså jävlar, alltså det är nästan så att man skulle få betalt för att gå in där, det du vet, och då, alltså det är bara en kort inblick i hur det är att gå in på en pissoar på en hockeymatch. Det är nog ingen annan som har gjort det som lyssnar på. Nej, men jag tänker om det är någon som inte, säg att vi har en kvinnlig lyssnare, tänker jag, om vi har en kvinnlig lyssnare, kan du tro det, du som är din mans älskande? Jag vet ju att Sofie Blad som lyssnar på den här podden exempelvis. Jag tänker att vi har ändå 30% kvinnor som lyssnar på det här, så därför kan man gott berätta den här. Eftersom vi är så icke-maskulina av oss och så, sådär, så tror jag vi har ganska mycket kvinnliga lyssnare. Och gå in på pissoaren typ i BG Hockey Center, det är som att gå in i ett skräckhus på Liseberg, du vet, på Halloween-veckan. Det luktar något så fruktansvärt och så står det liksom gubbar där och skakar och... Nej! Jo, det gör de. Ja, och så går de där och så står de med en läsk kanske i ena handen och så skakar de med andra och sen går de bara... Så går de, vänder de sig om och går rakt ut utan att tvätta händerna. Står där inne och gör en okulärbesiktning av den kissande hockeypubliken, får du säga. Det är ingen kul upplevelse. 5+ segment på den här faktiskt. Alltså det,
Alltså jag det de skakar är ju alltså den de kissar med. Det tänkte du att folk inte fattade, eller? Nej, jag vill ändå förtydliga det. Bra att du... Om du har en sak du skulle förtydliga i det här avsnittet så tycker jag du valde rätt där. Nej, men det är faktiskt... Jag råder dig det. Gå och ställ dig innanför dörren på toaletten och så bara står ni och tittar liksom, på folk. Hur de beter sig när de står och pratar. Ja, ni märker att man gick in på pissar och bara får titta på folk också. En del gör, ja, det är så sant. En del gör också den här, du vet, att man kör handen i väggen. Du vet, ja, just det. Man är lite för mycket. Ja, man är lite full eller lite vinklig. Alltså, och så det där stönet också. Och så hör man liksom, jävla skitperiod här, jävla dålig. Och så kissar de och så skakar de och så går de rakt ut utan att tvätta händerna. Nu pratar vi om något annat. Nej, men biljetterna var slut innan de kommit ut, som Rasmus Arvidsson sjöng en gång. Ja. Det kan vi ta förresten. Det ska vi, när vi pratar om Rasmus Arvidsson. Nästa vecka ska ju du vara med i en i Linnéuniversitetets medieprograms talkshow. Ja, just det. Det ska bli spännande. Min dotter är med och arrangerar detta. De är ju, det är en stor grej för dem, det här med att göra en livesänd talkshow. Då kan vi göra lite, passa på att göra lite reklam när du ska vara med då. Det är ju ett gott syfte. Den 6/11, onsdag nästa vecka, klockan 19:00, så går man in på LNU Medieproduktion. LNU, Linnéuniversitetet Medieproduktion. Och så tittar man på deras... livesändning då. Där är det gäster, är bland annat du då, Jesper Hallberg, och Rasmus Arvidsson från Avantgardet som ska komma dit, och ytterligare sen 2-3 gäster som kan ni gå in och stötta de studenterna här och titta och lyssna. Och bara för att få höra dig också, menar jag. Man ser om jag kan undvika att göra bort mig. Det tror jag du kan, du är så duktig. Ja, tack så mycket. Göta kanal, mitt i det jag, där simmar sällan någon haj eller val. Så, vi fortsätter med nästa... Jonny Karlsson. Han undrar om de köper plåta till Kent. Köp plåta till alla 6 gigen. Kent, frågetecken. Köpt plåta till alla 6 gigen. Eller är återföreningar bara business utan hjärta? Ja, jag hade bestämt mig att jag inte skulle köpa Kent-biljetter. Sen köpte jag Kent-biljetter. Du velade ju länge. Du frågade mig i onsdags ju. Ja, men jag, sen på lördagen hade jag bestämt mig att jag ska inte köpa. Sen köpte jag biljetter i alla fall. Du har köpt biljetter? Ja, jag kunde inte låta bli. Det är lite så här. Kent har varit... Jag har följt Kent sen liksom... februari 1995, när de släppte när det blåser på månen liksom. Jag har sett Kent liksom från det att man kan se dem i stort sett. Jag såg dem i Västervik när Christian Lok var uppe och sjöng Frank som sista nummer. Ja, det är liksom ett band jag ändå har följt. Sen tycker jag att den här cirkusen är, jag har inget emot att jag kom back egentligen, men jävla vad girigt det känns det här. Ta 1000 spänn för en biljett. Vet du vad de gjorde? När man kom in sen, då kostade biljetten 1100. Någon så här serviceavgift 100 kronor. För vad? Ja. Liksom, så biljetterna kostade i praktiken. Jag stod i kö, jag fick betala 100 spänn. Ja, men det är ju få. Liksom, när det blev så här, de sålde ju slut på sekunder, typ de här konserterna. De sålde ju 228 000 biljetter. Till det hutlösa priset, får man säga då, för en svensk, ett svenskt band. Jag menar, inte ens Håkan Hellström tar ju de priserna i närheten. Han tar ju typ 6,95 fortfarande. Det är ändå ganska humant. Här tar de alltså 1100. Men att ta en serviceavgift på 100 spänn, det är ju liksom magstarkt. Så räknar man ut att de tjänar 28 miljoner på serviceavgiften liksom. Ka-ching! Ja, ja, jag är ju ingen Kent-vurmare historiskt då. Däremot så kommer jag ihåg när man kom hem från skolan och släppte på MTV, och så var alltid den här låten Kärleken väntar, kommer inte ihåg vad den heter. Heter den Kärleken väntar? Den heter Kärleken väntar. Ja, precis. Den var alltid på MTV. Men nu är det ju, det är också det som har blivit liksom deras, menar de, det var ju så... De begravde ju bandet. De gjorde det så snyggt 2016. De liksom la ner bandet. Jocke Berg orkade inte en sekund till av det här rampljuset och allting. Sen när det gått 8 år så har de fått en ny publik. Du vet, att dels föräldrarnas, barnen har liksom, till Kent-fansen har vuxit upp och blivit Kent-fantaster. Och sen har det kommit det här, man kallar det för grish. Du vet, när via TikTok har det blivit ett fenomen då. Framförallt låten Pärlor som har blivit en TikTok-succé som har ju spridit sig, att
alla ungar älskar Kent idag, framförallt låten Pärlor då. Sagor för barnen som är som du vet. Och så där har det ju liksom dykt upp en helt ny publik som är kanske 15 till 18 år eller något sånt där, som vill se sina, som vill se det här mytomspunna bandet nu igen då. Så att ja, det är ju med lite... Jag tycker ju om deras senaste album. Nu är jag ju jävligt sent på bollen och så vidare. Men jag lyssnade väldigt mycket på deras sista album. Då, vad heter det? Då som ny för allt. Ja, men jättebra. Kent är väl också ett av de band som... Jag älskar ju tidiga Kent. Första skivorna, Kallt kaffe liksom, och Boyken med hålet i handen. Det är fantastiskt i början där. Men de har ju, då var de ju ett rent indieband, du vet, som stod och manglade med långa luggar och tittade ner i golvet. Till att de sen blev någon slags svenskt Depeche Mode som utvecklades hela tiden och blev på många sätt bättre och bättre under hela karriären. Så att Kent har ju inte en svag stund i stort sett under sina, vad blir det, 20 år som band där, utan de är ju ett unikum på så vis. Så att det kommer ju inte att kvala in på någon topp 10-lista över bästa Kent-konserter jag har sett de här förmodligen, men det ska bli jävligt kul i alla fall, som är en nostalgikick. Det är så jag kommer att se det, Johnny. Jag har köpt biljetter till en. Nu står det, your call ends in 9 minutes, står det här på min skärm. Är det så jävligt att Google håller på med sånt? Vi får rassla på, ja, men då kör vi 9 minuter då, snabbt då. Ekan 128, diskutera kring detta att tränarna inte bor i staden. Är rätt långt för dem att pendla. Förstår att de har möjlighet till övernattning, men tar inte detta pendlarna väldigt mycket energi? Tycker inte detta känns som en hållbar lösning att pendla så långt? Ja, till viss del håller jag med. Jag tycker det är bättre än att tränaren som Martin Filander, som Oskar Alsenfelt, som sportchef, uttalat säger att Oskar Alsenfelt sa ju liksom att jag vill vara en del av stan, jag ska vara här och göra det här. Liksom. I hans fall, då finns det en vikt i att han flyttar hit som sportchef. Jag gillar det. I Björn Karlssons fall, i Albin Blomqvists fall, så finns inte den aspekten med. Det tycker jag är lite konstigt. Jag tycker det är bättre när tränaren bor på orten. Därmed inte sagt att jag tror det kommer göra någon större skillnad. Nej, det är väl av familjeskäl de har valt att göra så också. Ja, men jag gillar bättre när man liksom, rent i hjärtat känns det bättre när tränaren väljer att flytta till orten. Jag tyckte det var fint när Martin Filander bara sa, ja, vi ska bo i Oskarshamn, liksom, så är det. När Oskar Alsenfelt sa, vi ska flytta till Oskarshamn, ska jag vara sportchef för det här laget, då ska jag bo i stan. Det är konstigt att det är viktigt i hans fall, men det är oviktigt i tränarens fall, kan jag väl tycka. Huruvida det är hållbart är väl... dock mest upp till någon som faktiskt ska utföra. Det kan jag väl känna i och för sig. Sen kan det vara skönt att komma ifrån och sådär. Men jag tycker det är en relevant fråga faktiskt. Björn Skarpsvärd, hur rangordnar ni Smålandslagen så här långt? Ljug i tabellen. Vad tror ni? I hockeyallsvenskan då, antar jag att han menar. Smålandslagen, nu ska vi se vilka som är Smålandslag. Ja, men det är ju IK, Kalmar, Nybro, Tingsryd. Vi börjar med Tingsryd då. De är väl där man trodde de skulle vara och där de kommer att vara. 12, va? De kommer att vara där nere någonstans. Nybro, du har ju tippat Nybro liksom etta av vinna serien med 20 poäng och gå upp i SHL, sa du, va? Orkar du hålla på alltså? Nej, men du trodde topp 6 i alla fall på Nybro, det vet jag du sa. Jag tror jag exakt tippade. Nej, men det sa du. Kommer de inte topp 6 är det ett fiasko, typ, sa du. Och, nej, det sa du med den här spelarbudgeten och den här satsningen. Mm. Så och det kan de mycket väl komma. Nybro har haft en jävligt svag start på den här säsongen, men det vet ju folk att det... Vad tror du, Mikael Aro, liksom sportchefen där, han, det är lite sådär ändå, alla hans toppvärvningar har gått lite åt skogen. Han får ta tillbaka de gamla, liksom krypa till korset, ta tillbaka Lioxiala liksom, som kommer och gör succé direkt, du vet, och det är ingen toppen start för honom. Man behöver inte gå över ån för vatten, vad man brukar säga. Nej, men jag menar, det är lite så här, han måste ju känna liksom, och fan, den enda bra värvningen jag gjort, det var liksom förra årets succé. Lite hårdraget. Ja, nej, men det är klart att det är väl ingen som har slagit väl ut på det sättet, så är det ju. Det är ju ingenting att hymla om. Nej. Som har gjort av med Matt Barry redan på försäsongen, och vad heter han, Emil Poirier lämnade ju av familjeskäl, kommer för några veckor sedan här. Så det är klart att de har inte träffat rätt på egentligen någon. Rätta mig om jag fel, spetsvärvning här, vad jag tycker. Sen är ju fakta ju att de är ju faktiskt svårslagna. De har ju bara torskat 3 matcher under ordinarie tid av 12 hittills. En seger under ordinarie tid, och så har de 8 då som har gått till förlängning eller straffar. Så att de är ju ändå uppenbarligen ett svårslaget lag. Och jag tror ändå att de kommer, nu har de förvisso, vilka är det de har nu? Är det ju
IK nu den här veckan bland annat. Va? IK. Och IK, precis. Så att de har ju två jävligt tuffa matcher den här veckan framför sig. Så det, ska de hänga på det här toppracet så behöver de ju vinna lite här nu. Mm. Lite with the bullet ändå på Nybro skulle jag säga. Att de är lite på rätt väg på något sätt. Kalmar HC sexa, det är ju högre än vad alla tippade dem. Vi får väl se hur lite tuffare senaste veckan här, va? Ja, nu har den ju Björklöven borta på imorgon också. Ja, nej, men det är väl lite så här, det kanske rimligen liksom lugnar ner sig lite grann, men ja, de är ju på den här, de kommer ju inte, om man trodde att de skulle hamna med Almtuna och de där nere från början, där kommer de ju aldrig att hamna liksom, utan det är ju en... Och återigen, att de siffror förutsätter underliggande siffror, så är de ju där, så är de ju ett, det är topplagsbeteende. De ligger inte där för att de har fuskat med någonting, utan att de ligger där för att de har varit så pass bra hittills. Inte ett ord till om XG. Nu är det 4 minuter kvar. IK, ja, ligger också 4. Det vi har sagt, topp 6, så är det godkänt, och där tror jag de kommer att hamna. Det tycker jag de har visat, att det är ett, de är ett topplag i den här serien. Vi hoppar vidare snabbt som fan här, ska vi se då. Vilken härlig höst. Avantgardet släpper nytt. Tåström släpper nytt. Hur betygsätter Mr. Klimp dessa? Rasande undrar. Inte lyssnat och tänker inte göra det heller. Det var en sågning. Jag ser ingen anledning att göra det. Jag tänkte säga, det är inte min typ av musik. Och det är det får du säga till Rasmus när ni ses på talkshowen på onsdag där då. Så mycket andra lyssnare. Jag kommer aldrig glömma när Rasmus låste ute mig en gång i Liljas Arena, så jag har en bifan. Tåströms nya har jag svårt för. Vi kan ta upp i talkshowen. Skulle kunna bli bra liksom, ämne där. Ja, det tycker jag. Känner ni varandra? Eller sen... Nej, jag skulle absolut inte säga att jag känner Rasmus. Verkligen inte. Jag, möjligen att jag morsar på honom, men jag kan verkligen säga att jag känner Rasmus. Absolut inte. Rasande undrar också. Nu har ni sett nästan alla lag i serien. Vilket lag i dagsläget har sett till det ni vet, tror ni kommer att slå IK i... Har sett till det ni vet, tror ni kommer att slå IK i ett slutspel i bäst av 7? Och varför? Det är en bra fråga. Fan vad tajt det blev med tiden här nu. Jag tror ju att Djurgården kommer att gå upp. Så jag tror Djurgården kommer att vara det svåraste laget. Och det är inte baserat på vad jag har sett av liksom matcherna mot IK. Det kommer bli tajt i ett slutspel. Djurgården, IK, Södertälje, Björklöven, Karlskoga. Ett av de 5 lagen kommer missa semi. Liksom. Det är tuffa papper. Det kommer vara hårt mot alla, men jag tror Djurgården går upp, och då tror jag Djurgården blir svårast. Mm. Next one. Blir Gabriel Olsson avstängd för överfallet på Tex? Det får du svara på, Per Mattsson. Nej, det blev han ju inte. Det blev ju inte ens anmält i söndags. Så att det är ju ett enkelt svar på den frågan. Nej. Jag fick en fråga här från TK med Tobias Karlsson. Borde inte Björn agerat lite under senaste matchen? Vi har pratat ganska mycket om. Kan det vara så att IK har spelarmaterial för att ta steget upp, men faller på den sportsliga ledningen? Glöggsäsong, röd eller vit? Vad menar han med sportslig ledning då? Är det Alsenfelt? Eller menar han tränarna? Jag tror han syftar på tränargänget. Sportslig ledning är väl annars sportchef? Hyllan, va? Om man ska säga det så. Men han, det kan vara så. Nu är det under en minut kvar. Ska vi... Är det ovärdigt att sluta på det här sättet? Nej, det är det inte. Vad gör man då? Vilken ny länk? Ja, vi ska se här. Samtalet avslutas som under... Utöka detta samtal kan man göra. Okej. Okay. Nej, det måste man prenumerera. Ja, får jag göra. Jag skickar en ny länk. Ja. Jag kände att jag pratade så jävla fort där på slutet. Vi ska avsluta i alla fall här då. Men svara på TKs fråga då. Ja, vi svarade ju lite på den lite med väldigt uppspidad hastighet där. Men
Nej. Ja, det är klart att det är en chansning av IK, men det är ju inget nytt under solen där, att det var en chansning att göra det de gjorde genom att plocka in en ganska orutinerad tränartrio. Men det är ju den vägen de har valt att gå, och den vägen har ju funkat förut, tänkte jag säga. Den har väl också funkat nu på något sätt. Ja. Liksom. Jag menar, det som lite biter björn i baken det är ju det här att han gick ut och sa väldigt tydligt att försvarsspelet ska vara vårt adelsmärke, vi sätter det i första rummet. Släpper man då in så mycket mål som IK har gjort nu, så blir ju det såklart en lätt dörr att sparka in. Det tror jag han ångrar, att han gick ut och var så kategorisk där. Med det sagt så tycker jag att Björn har visat liksom att han är en bra ledare, en bra tränare, att det finns något där. Det känns ju inte som att han på något vis, att gruppen drar åt ett håll och han åt ett annat eller sådär, utan det känns som att han har med alla på tåget och laget kommer bara bli starkare och starkare. Så att jag ser inte varför man skulle gå upp mer med Magnus Bogren eller med Jocke Fagervall än vad man gör med Björn Karlsson. Tvärtom skulle jag säga. Jag vet inte vad du säger. Ja, men jag håller väl med dig i det, utan att analysera läget jättenoga. Alltså. Jag tänker att folk, som du brukar säga, minnet är ju kort. Liksom. Det är ju, det känns som att den frågan är isolerad lite grann den senaste matchen också. Mm. Ja, så är det såklart. Plus att de har släppt in mycket mål under hösten, det kan man ju inte säga annat. Liksom. Men det är väl sånt som jag antar kanske tar längst tid. Det kanske var där Björn underskattade lite grann, att man sätter ett försvarsspel gör man inte på 3 veckor i augusti. Liksom. Ja, det kanske också biter dem lite i svansen att man valde att spela mot så mycket SHL-motstånd på försäsongen, för att SHL-lag spelar på ett sätt och att allsvenskt lag spelar på ett annat sätt. Kanske att det kan vara en reflektion, jag vet inte. En tanke bara. Kanske. Det är ju sådär, men du säger Kalmar HC, det kändes som att du och jag skulle, bara du och jag, kunna slaga det laget på försäsongen, för de var så jävla dåliga. Och sen är de helt annat lag när det blir seriespel. Återigen, liksom, träningsmatcher är så fruktansvärt ointressant. Yes, glöggsäsongen där, röd eller vit, jag kan rekommendera Hellströms glögg, den är fantastisk. Tror du gjorde det förra året också faktiskt? Jag köper liksom 4-5 flaskor när de kommer på bolaget, det brukar ju vara sån här limited, man kan, det finns bara inte så stor upplaga var det förr i alla fall. Den är riktigt jävla bra, den glöggen. Jag höll på att tvinga mig att ta en helt annan väg ut i Europa i somras bara för att jag skulle åka och köpa någon gin till dig. Ja, den köpte jag nu, den ginen. Nalfi, fin gin alltså. Nu ska inte göra klart alkohol i den här podden dock. Alkoholfri. Men den glöggen måste du prova. Kanske kan vara så att jag köper den till dig i födelsedagspresent, men då är julen över. Det var lite intressant förresten. Bara, vi ska stänga podden med det nu, jag ska sluta. Men när vi pratade med Alsenfelt förut om målvakterna, jag tycker ändå han öppnar för att liksom, nu är det upp till målvakterna och visa, eller vad han sa, att det är de som ska stå, liksom, att det är de som ska vara målvaktsparet. Jag tror inte IK kommer att gå in i ett slutspel med de här två målvakterna. Nej, vem ska de då ha in istället? Christian Engström verkar ju, alltså, han vill ju ut och lira. Det var jag som fick det tipset liksom, och jag hade ingen anledning att ifrågasätta det tipset egentligen, för det brukar normalt sett vara en ganska trovärdig källa. Det som blir problemet när du får ett tips på det sättet skrivs i lite liksom, du vet, med glimten i ögat typ. Ja, alltså jag hade varit säker på min sak, hade jag givetvis skrivit en artikel om det. Ja, men jag ska bara förklara för det skiter ju läsarna i. Och där du skrev det liksom i den här liven liksom, bara som att jag fick ett tips idag om det här. Sen tar någon pigg webbredaktör initiativet och gör en rubrik av det här på våran första sida. Uppgifter, Christian Engström på väg till Oskarshamn. Då är det ju en artikel i folks ögon. Liksom. Det är skitsamma. Liksom. Det blir ju hårklyverier om du ska säga nej, det var bara tips jag fick liksom, som jag skrev i våran live. Men för läsarna så blir det, men ni skrev ju att han var på väg. Liksom. Så det där är en liten fara i våra. Det är lite upp till oss liksom, att vi ska. Du fattar? Ja, jag köper det helt, och det har jag ju tänkt säga att jag pudlat, det har jag väl inte gjort. Men, nej, det ska du inte göra, men du gjorde inget fel egentligen, och egentligen gjorde väl inte webbredaktören något fel heller, eller ingen gjorde något fel, men det blir kanske lite tokigt då när liksom ett rykte som inte är mycket mer än ett vagt rykte blir en rubrik på våran första sida, då blir det lite tokigt kanske. Men kollar man på liksom Free Agents så här, hockeyallsvenskan som finns, det är Niklas Lundström då, honom minns vi allihopa. Ja, det kan vi ju definitivt slå fast. David Raucho tyckte jag läste att jag skulle skriva något korttidskontrakt med Skellefteå en gång till nu, så att han är inte heller aktuell för IK. Och kollar man på
SHL så finns det väl ingenting som är free agent där heller så. Det är, och likadant när man kommer till Finland, så de har ju öppnat sin liga nu för upp- och nedflyttning igen, vilket ju betyder att det är inga lag som kommer börja sälja ut sina spelare här framåt januari, februari. Det är ju frågan vad man hittar en keeper då. Nej, men det så, jag tänker, nu vet inte jag hur det ser ut, men jag tänker att det är en utländsk målvakt liksom, som kommer att komma in. Det är också en chansning ju. Ja, det är klart det är. Men det är Richard Backman 2.0. Ja, jag behöver inte ta just Richard Backman. Det var lite orättvist att ta honom också. Han blev ju skadad efter 2,5 match. Liksom. Ja, okej. Okay. Ta Sudnitsin då. Är han bättre? Han blev ju sen... Han, i Kalashnikovens hemstad blev han ju KLs bästa målvakt. Har jag läst. Ja, det var jag som skrev. Nej, men det är ju... Alltså jag tror... Det är ju det, lite sådär. Man pratar Christian Engstrand. Vad kan han tillföra? Han är ju typ en Thomas Rydén, Emil Kruse... Kanske. Jävla matchvinna målvakt är det dock. Kanske lite mer meriterad. Så det är han ju såklart. Men han är också 35-36 år. Men jag läste en intervju med honom i Korren i Linköping. Att han vill ju lira. Han väntar på ett anbud. Liksom, så på så vis är det väl... Och det var ju Sverige som gällde vad det verkade. Ja, så är det. Och jag tror ju att det här tipset som du har fått. Ingen rök utan eld. Det finns såklart någonting i det här. Att hans namn har nämnts. Att hans namn finns på vad en... Oskar Alsenfelt säger. Det vore ju chockerande om han sa jo, men honom har vi diskuterat. Så att det är självklart att han är ett namn som nämns. Så han är ju vi har ju pratat med liksom sportchefer i Allsvenskan som säger att det finns inga målvakter. Det är typ Christian Engstrand och någon till som finns. Sen är det, men jag tror ändå kanske att IK kommer att gå på någon. Men tänk typ Kasimir Kaskisu som var i Leksand, han spelar väl typ AHL hockey nu. Nu vet inte jag hans lönesituation och allt vad det är för någonting, men eller det kan vara någonting. Bara en ren, förtydliga det här, ren spekulation, jag har inte en aning. Bara en spekulation. Ja, nej, men så är det, är väl klart att en ingen aning om just han, men det är klart det finns det kommer att finnas lediga spelare. Det kan ju finnas någon som du vet, Nolan Walker säger, men vi hade en jävligt bra målvakt hemma i Kalamazuka Makabarabachka. Och som liksom, han går där och drar benen efter sig, liksom, tar hit honom. Ja, nej, absolut. Så kan det absolut vara. Det är ju... Bara i ECHL finns det ju liksom 20-tal lediga målvakter som är free agents. Ja, visst. Det är ju... Så är det ju. Och det kan ju vara att det blir spill från något annat SHL-lag eventuellt, jag vet inte. Ska vi slå fast att någon går efter Cale Morris då? Det kan vi slå fast. Men jag bara tänker, man brukar ställa den här frågan, du vet, att jag menar, Lex i Oskarshamn 2018 2019, man gick upp för att man hade en Kristoffer Ifalk som spelade sitt livs jävla hockey under 4 veckor, annars hade man inte gått upp. Det är så viktigt att ha den där målvakten. Lite som Thomas Rydén var i kvalet mot HV på väg att bli. Frågan är liksom, går man upp i SHL med Thomas Rydén och Emil Kruse? Liksom? Emil Kruse, jag vet, han har gjort en jävla dunderhöst med sina måttmätt. Och han har gjort det, han är en stor del att IK ligger där de ligger. Så att Emil Kruse kanske har tagit det där steget och kan vara den målvakten som man inte trodde att han riktigt skulle vara. Det kanske är så. Ja. Oskar den första tycker ju det. Han tycker att Emil Kruse är världens bästa målvakt. Skriver han på engelska? Ja, men det finns ju säkert någon som Alsenfelt kanske till och med har spelat med under sina år som spelare. Och Micke Sandberg kanske har någon som han har coachat som målvaktstränare, som vi inte. Niklas Rubin skulle han kunna... Håkan Algotsson stod han väl med i Frölunda då 96. Kan nog Håkan vara aktuell? Ja, nej, men jag kollar man nu så ser man Niklas Rubin och jag bara gick in på hans elit prospektprofil lite snabbt. Jag har ingen aning, kanske var skadad, inte en susning. Man har stått en match bestående 14 september och då höll han nollan, tror jag. Mm. Det är säkert skadad då, kan man ju tänka sig. Jag hittar en här nu, Cale Morris. Det var ju han jag sa ju. Sa du han? Ja. Ja, förlåt. Du tog den på att jag sa Kalamazoo målvakt där, ja. Ja. Just det, ja, men han stod ju faktiskt, eller Kansas City Mavericks menar jag, han stod ju i Nolan Walkers lag förra året. Ja. Stod 32 matcher, bra siffror, 91,1 i räddningsprocent, 2,58 insläppta liksom så, och free agent. Ska vi säga att... Jag tänker också på han som varit i Malmö, som jag har varit på väldigt mycket positivt. Han var ju i sån, vad heter det, cottage-kontrakt. Ja, just det, finnen var det.
Ja, precis. Nu kommer jag inte ihåg hur man uttalar hans namn riktigt där, men Kivihaho eller något i stil med det, va? Så svårt var det inte. Kivihaho. Eller så, Kivihaho. Han har fått väldigt mycket positivt från Malmöhåll och kanske även från andra håll att han har varit jättebra där. Kan det vara ett namn? Han har ju precis den där bakgrunden. Man tänker sig att en IK-målvakt som kommer in under säsong har. Han har spelat i Mountfield, du vet. Var det också den som kom därifrån? Ja, visst fan var det ja. Det. Det var det bara. Ja. De har ju värvat bra därifrån. Nej, men han är ju 94% på sina tre matcher i Malmö. Liksom, och är en, nu ska ju... Han är ju langa med tillbaka, för han gjorde väl säsongsdebut här i lördags, va? Nej, men absolut, en sån spelare. Det kanske är en nivå för högt, inte vet jag. Men det är jävligt spekulativt. Vi pratar jävligt spekulativt. Ja, det gör vi. Bara vi tittar lite. Men dels har vi han, målvakten i... Cale Morris tror vi lite på. Och sen den här Henrik Kivihaho. Ja, men jag håller med dig. Det är en kanondeal liksom. Kanon, ge han vad han vill ha. Ge Henrik vad han vill ha och sen är det klart. Jag tyckte jag läste att Mr. Maddox skrev någonting i förra veckan att han ryktades till Slovakien, tror jag det var, va? Ja, men skit i Slovakien. Jag har varit där. Det var inte alls så trevligt på landsbygden. Ja, nu har ju också Oskar Alsefeldt sagt att det inte är aktuellt med någon ny målvakt i alla fall. Jo, men tycker du han är någon... Vi skulle ha haft en lögndetektor på honom. Det var kul att göra ett sånt test en gång med sportchef. Som Aftonbladet gjorde med Gunilla Persson nu. Ja, just det. Jag såg bara ett klipp om det. Hon var jättearg när de sa att hon ljög. Det var kul att göra det. Hon lämnade studion. Det var kul att göra det med Thomas Fröberg framförallt. Det var otroligt roligt. Ja, det var bara liksom ding, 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 ding. nej, fan, man saknar Fröberg ibland ändå. Ja, det händer. Men man kunde säga så här, ja, men du, Thomas, vi vet att den och den är på väg hit. Och han sa, nej. Och så hörde man började klucka liksom. Sen kunde han inte låta bli att börja skratta liksom. Det kan man ändå sakna. Fröbergs första när det var ändå den roligaste. Ja, det är bland det roligaste som någonsin har hänt. Jag tycker, gå tillbaka och lyssna på det avsnittet. Det måste vara i augusti, september. Jag var inte på våren till och med. Jag kan ha varit på våren till och med. Ja, men inför IKs andra säsong i SHL. Mm. Tredje, va? När vi räknade bort Tyler Keller och att han inte skulle på plats. Ja, men inför tredje blir det, va? Nej. Keller gjorde väl två. Inte när Tyler Keller hör vi inte att han skulle inte få vara kvar, för vi hade räknat ut det. För det jo, exakt. Men han gjorde väl två säsonger i IK, va? Ja, det gjorde han, va? Ja. Det stämmer, va? Ja. Och sen inför den tredje var det då vi räknade. Och vi fick det till att de hade 14 forwards och Thomas fick det till att de hade 8, typ. Och så, ja. 8 forwards? Jag bara, nej, men måste jag räkna in den och den och den? Den är klar och den är där och den och den. Ja, det blir 8. Så han fick 8 och vi fick 14. Ja. Matematik. Jokanetta går ju klubblös för övrigt. Jokanetta är faktiskt en sån målvakt som är på marknaden. Alltså egentligen... Där har du ju en match made in heaven på något sätt. Var det inte lite sådär halvkörbigt där när han tycker var kvar? Var det inte lite grinigt? Jo, men det var också en annan ledning. De personerna är ju inte kvar. Jag menar, de trivdes ju som fan i Oskarshamn. Det fanns ju det var ju också en hel del kritik mot Canetta, i synnerhet från supportahåll under hans år i IK. Också den bästa målvakten kanske de hade liksom över tid under alla SHL-åren. De lyckades ju aldrig riktigt sätta en målvakt, men där tycker jag ändå att... Ja, det var Tim Juel då, men han sprakade ju mest ett... Liksom... Han brann ju en liten kort period. Liksom. Han var ju jättebra där. En sommar. Jo, men över tid var ju liksom Canetta... Du och jag stod ju på Canettaberget i Canettabåten. Ja, vi stod jävligt stadigt på det berget. Ja, det gjorde vi. Liksom. Han är ju en... Han är ju en annan målvakt. En annan mål som vore intressant. Tim Juel får ju fortfarande inget förtroende i Timrå. Liksom. Det är fan märkligt. Det är 4 matcher hittills med jättefina siffror. Jättefina 2,4 insatser på match och 91,7%. Men det då? Har du, jag fick från min dotter här, har du tid att ge mig lite bakgrundsinfo / biografi om Jesper? Biografi? Jag kan bjuda på pastaköket när jag kommer hem nästa gång om du gör det. Ska jag göra det? Bjuda på lite bakgrundsfakta om dig? Ja, det ser man ju fram emot vad den bakgrundsfaktan består av. Kan vi ringa in Tim Juel då? Nej. Ja. Stol i helgen med. Nej, det är nog mer långskott. Han var ju jävligt bra IK, dock under perioder ska jag väl säga så. Jo, vi sa ju det. Men alltså, jag tycker ändå att de här namnen vi har nämnt, Kivihaho, han i Kansas och alltså Jokanetta är ändå, jag skulle säga han, du vet, i allsvenskan också, det är en jävla... Det är lite frågetecken också kring Canetta. Hur har han skött sin träning? Ja, det kan man ett frågetecken. Men du kommer ihåg när Canetta var i Björklöven i allsvenskan?
Alltså det var ju som att det var, det var ju som att det var Tretjak eller Hasek som stod där. Han var ju som en, alltså de grät ju blod i Björklöven liksom när han lämnade, för det var ju, sen var ju inte Kanata så bra, men det var också att SHL var en ny nivå, det var, ja, du vet. Det var, ja. Jag tror Kanata liksom, fan, ring Kanata. Ska vi sätta det som rubrik på det här avsnittet? Mm, man gillar ju Joe också ju. Fru Kanata dock är mer tveksam. Det är om att var det inte Färjestad eller något jag snackade om förra året? Det har det väl gjort lite, men det har väl, jag tror, ja, jag vet inte, det finns säkert någon rubrik att han ska till Slovakien han också, men han kanske till och med har slutat, jag har ingen aning. Det tror jag inte han har gjort dock. Det var lite Leksand, han var i pipen också här nyligen, att snackade som Kanata liksom, att det var ett namn. Det har inte skrivits något direkt. Ja, där Brynäs var lite sugna på honom, men det var i vintras. Jätteryktet, Leksand jagar SHL-stjärnan, jag kan inte. SHL-stjärnan kallar man honom. Det var hårdraget, får man fan lov att säga. Det får man ändå säga faktiskt. 11 oktober, så sent var det ryktet. Ja, nej, hur som helst. Jag menar, det var ju, det är fru Kanata då som kan vara problemet kanske, för hon var ju sur när hon fick lämna Oskarshamn. Men hon gillade ju Oskarshamn också. Trivdes ju som fan här. Mm. Ja, visst. Ring Kanata, det blir rubriken. Ska vi säga så, Jesper? Tackar för nu. Tack. Hej. Hej.